ndashaka gukoresha uyu munsi ku basoma Bibiliya y'Ikinyarwanda ndashaka gukoresha version Bibiliya ijambo ry'Imana För de som använder Kinyarwanda ska läsa på en speciell version. Ngira ngo maze kubimenyera version ntabwo tuba duhinduye Bibiliya yindi ahubwo ni uburyo baba baranditsemo bakoresheje imvugo. När vi läser olika versioner, det är inte ett annat språk utan de ändrar bara ord, vissa ord. Kadusome muri Luka ibice 15. Vi ska läsa i Lukas evangeliet kapitel 15. Luka ibice 15 uhere ku murongo wa 11. Från vers 11. Reka dusome. Muri Bibiliya ijambo ry'Imana, Bibiliya yera uyifite ntacyo bitwaye, ndagira gusa ngo ukurikira ikinyarwanda cyanditsemo harimo amaterme bakoresheje cyangwa ishinga verbe bakoresheje iribuze kudufasha kumva neza ijambo hanyuma tuganire. Jag vill att du ska förstå de orden de har använt så att vi kan prata och förstå varandra. Umuhungu wararutse akagaruka niko mutwa amagambo uvuga. Liknelsen om det förlorade fåret. Reka dusome. Ni paragrafen ndende ariko biraza kudufasha kumva. Det är en lång vers, det är en långa verser men ni kommer förstå. Maze Yesu aravuga ati habayeho umuhungu umugabo akagira abahungu babiri. Umunsi umwe umutoya abwira se ati data mu munani wangeneye. Nuko bombi se abaha iminani yabo. Hashize iminsi mike umutoya agurisha umunani we wose yigira mu gihugu cya kure ahageze yandarika mu maraha ibye abipfusha ubusa. Byose amaze kubitsemba inzara ikomeye itera muri icyo gihugu maze abura uko yigira. Nuko ajya gusaba akazi ku muturage wo muri icyo gihugu amwohereza mu isambu ye kuragira ingurube. Yifuzaga kwicisha insari ibyo bagaburiraga ingurube ariko ntihagira ubimuha. Nyuma aza kwisubiraho agira ati n'ukuntu abakozi ba data ari benshi bakarya bagasigaza nyamara njyewe inzara ikaba insinze hano. Reka mpaguruke njye kwa data mubwire data nacumuye ku Mana nawe ngo cumuraho singikwiriye kwitwa umwana wawe ungire gusa nk'umwe mu bakozi bawe. Nuko arahaguruka ajya kwa se. Se amurabutswe akiri kure yumva impuhwe ziramusabye ariruka ajya kumusanganira maze aramuhobera aramusoma. Uwo muhungu abwira se ati data nacumuye ku Mana yawe nacumuye ku Mana nawe ngucumuraho singikwiriye kwitwa umwana wawe. Hariho utudomo dutatu nko kuvuga ngo yarakomeje kuvuga ko tudomo dutatu ni utugaragaza ngo agikomeje amagambo n'ibindi yavuze batatubwiye samucamo ni nko kuvugira ati ceceka ceceka. Ariko se abwira abagaragu be ati nimubangukane ikanzu irusha izindi ubwiza muye mwambike mu mwambike n'impeta ku rutoki n'inkweto mu birenge muzane cya kimasa cy'umushishe mu kibage maze turye tunezerwe. Uyu mwana wanjye yari yarapfuye none yazutse yari yarabuze none yabonetse. Nuko batangira ibirori bitari byateguwe. Icyo gihe umuhungu mukuru w'uwo mubyeyi yari mu murima atashye agera hafi y'urugo yumva urusaku rw'abaririmba n'ababyina ahamagara umwe mu bagaragu aramubaza ati mbese ibyo ni ibiki numva. Aramusubiza ati ni murumuna wawe wagarutse none se yaba yamubagiye cya kimasa cy'umushishe kuko ngiye kumubona ari muzima. Undi ararakara cyane yigumira hanze se niko gusohoka amwingingira kwinjira. Nuko abwira se ati reba nawe uziko uzi imyaka yose maze ngukorera nategeko ryawe na rimwe narenzeho nyamara ntiwigeze umpa n'agahene ngo nishimane n'inshuti zanjye. None uriya muhungu wawe wamaze ibyo wabisangira n'indaya igihe abungutse uba ari we ubagira ikimasa cy'umushishe. Saramusubiza ati mwana wanjye wowe turahorana n'ibyo ufite byose ni ibyawe ariko byari ngombwa rwose ko twishimana tukanezerwa kuko murumuna wawe uriya yari yarapfuye none yazutse yari yarabuze none yabonetse. Amen. Badusomeye ariko hari ni mu Cyongereza abawandi bavuga rwa rurimi. Jag kan läsa Lukas evangeliet 15 vers 11 liknelsen om den förlorade sonen. Han sa, en man hade två söner. Den yngste sa till fadern, far, ge mig den del av förmögenheten som ska bli min. Då skiftade fadern sin egendom mellan dem. Några dagar senare hade den yngste sonen sålt allt han ägde och gav sig iväg i ett främmande land. Och där slösade han bort sin förmögenhet på ett liv i utsvävningar. När han hade gjort med allt blev det svår hungersnöd i landet
och han började lida nöd. Han gick och tog tjänst hos en välbärgad man i det landet, och denne skickade ut honom på sina ägor för att vakta svin. Han hade gärna velat äta sig mätt på fröskidorna som svinen åt, men ingen lät honom få något. Då kom han till besinning och tänkte: hur många daglönare hos min far har inte mat i överflöd, och här svälter jag ihjäl. Jag ger mig av hem till min far och säger till honom: far, jag har syndat mot himlen och mot dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få gå som en av dina daglönare. Och han gav sig av hem till sin far. Redan på långt håll fick faren syn på honom. Han fylldes av medlidande och sprang emot honom och omfamnade och kysste honom. Sonen sa: far, jag har syndat mot himlen och mot dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Men fadern sa till sina kännare: skynda er att ta fram min finaste dräkt och klä honom i den, och sätt en ring på hans hand och skor på hans fötter. Och hämta gödkalven och slakta den, så ska vi äta och hålla fest. Min son var död och lever igen. Han var förlorad och är återfunnen, och festen började. Men den äldste sonen var ute på fälten. När han var på väg hem närmade sig huset hörde han musik och dans. Han kallade på en av tjänarna och frågade vad som stod på. Tjänaren svarade: din bror har kommit hem och din far har låtit slakta gödkalven. Därför har han fått tillbaka honom välbehållen. Då blev han arg och ville inte gå in. Fadern kom ut och försökte tala honom till rätta, men han svarade: här har jag tjänat dig i alla dessa år och aldrig överträtt något av dina bud. Och mig har du aldrig gett ens en killing att festa på med mina vänner. Men när han kommer hem, din son som har levt upp din egendom tillsammans med horor, då slaktar du gödkalven. Fadern sa till honom: mitt barn, du är alltid hos mig och allt mitt är ditt. Men nu måste vi hålla fest och vara glada för din bror. För din bror var död och lever igen. Han var förlorad och är återfunnen. Amen. Och hör honom när jag tror i min juru. Herre i himlen. Mu izina rya Yesu. Yesu namn. Dushyize hejuru izina ryawe. Vi ära ditt namn. Izina ryawe rirera. Herre, ditt namn är helig. Izina ryawe riraboneye. Ditt namn ser allt. Izina tuvuga sinyuguti. Vi pratar inte om ord. Samagambo inyunge afatanye afite igisobanuro asohora imigemo oya. Det är ord som betyder någonting. Izina tuvuga ni kamere yawe. Det namnet vi talar om, det är din natur. Izina tuvuga ni miterere yawe. Det är hur du är som en gud. Uri mana yera. Du är en helig gud. Mu mitekerereza urera. I dina tankar är du helig. Mu byo uvuga urera. I det du säger är du helig. Mu byo ukora urera. I det du gör är du helig. Mu byo wigaragaza mu byose urera. Hur du uppenbarar dig själv. Niyo mpamvu ibizima bine. Det är därför allt i himlen. Abakuru 24. De 24 änglarna och äldste. Abari mu ijuru bose. Alla i himlen. Nta kindi babona bavuga. De kan inte säga någonting annat. Uretse kugaruka ku miterere yawe. En att tala om hur du är. Bahora bazamura amajwi bakikubita hasi bakavuga ngo urera. De lyfter sina röster och faller ner och säger: du är helig. Ndabizi twebwe twamenyereye kuba incakura. Jag vet att vi kan sammanfatta allt. Dufite imitekerereze yanduye. För att våra tankar är inte rena. Hari ubwo tubivuga dukeneye kuguha kwawe. Ibland säger vi bara saker för att vi ska få något. Tukabivuga ari amagambo abanje nyuma dufite ibindi dushaka kuvuga. Vi kanske har baktankar. Bigasana kukuryoshya umutima ngo dukunde tugira icyo tugusaba. Och det gör bara för att vi ska be om någonting. Ariko mu ijuru se ko bimeze habe na busa. Men i himlen är det inte så. Basana bamaze kwividura ubwabo. De har förstått vem du är. Baba bameze nk'abihindurije mu mitima yabo. De är helt tomma. Nta kindi bakorera kubona ubwiza no kwera kwawe. Det finns ingenting de kan göra förutom att se. Uretse kuzamura ikuzo bakavuga ngo urera. De prisar och säger att du är helig. Uretse kuvuga ngo urera. De säger bara du är helig. Urumuziranenge. Det finns inget fel. Urumuziranenge. Det finns inga fel hos dig. Urumuziranenge. Det finns inga synder i dig. Urumuziranenge. Det finns inga synder. Mu byo uvuga urumuziranenge. All du säger finns det inga misstag. Mu byo dukorera urumuziranenge. All du gör finns det inga misstag. Uburyo wihanganira intege nke zacu byerekana ko urumuziranenge. Uburyo imbabazi nibambe byawo bitadushiraho byerekana kuri umuziranenge. Nta kibi na kimwe kiguturuka mu ma. Kwihangana kwawe ni agakiza kuri twebwe. Abantu bakugaya kutarakara.
bakugaya kutareagisa nkatwe bakibaza ngo niba Imana iriho ko ntakikora ariko ibyo byose bizerekana kwihanganira urukundo rwawe kwihangana kwawe n'agakiza kuri twebwe wuzuye imbabazi nyakurama we wuzuye ibambe wowe wicaye hejuru y'amajuru urakererezwa natwe mwana uragahora hejuru mu mitima yacu uragahora ushimwa natwe waremye ishimwe riturutse mu mutima rituvuye ibwongo ni wari kwiriye mana warakoze kubabarira ibicumuro byacu warakoze kutugira abana bawe warakoze kutugira abana bawe warakoze kutugira abana bawe ijambo riravuga ngo ninde wo mubamarayika wigeze utinyuka kubwira ngo icare buryo bwanjye uyu munsi ndakubyaye uri umwana wanjye ninde wigeze kubwira uri ingen av dina änglar har du sagt till att de får sitta bredvid dig som deras pappa ngo ahubwo abamarayika bagize nk'imiyaga gusa men du har gjort dem som vindar ngo ni imyuka igukorera de är som andar som känner dig ni imyuka igukorera de är andar som känner dig itumwa mwisi kurinda twebwe tuzarako gakiza som skickas ut på jorden för att bevara oss warakoze kudakorwa n'isoni zo kwitwa imana yanjye tack för att du inte skäms att kallas min gud koze kubona ko turabo kwizerwa ukatugabira ubugingo buhoraho warakoze kumunezero wawe uri kuri twebwe ibunezero wawe uri kuri twebwe uduhoza amaso n'umutima uduhoza amaso n'umutima turi umunezero wawe turi ibyishimo byawe niyo mpamvu abamarayika babajije ngo umwana w'umuntu ni iki kumwibuka umwana w'umuntu ni iki kumushizeho umutima ni iki kudatuje ku bwe igisubizo ni kimwe ni uko udukunda gusa uragahezagirwa warakoze kuduha Yesu kugira ngo aduhe ubugingo buhoraho warakoze kuduhindura nkawe warakoze kutugira abavandimwe be ushimirwe umwuka wera ushimirwe imbabazi zawe ushimirwe amasezerano yawe ushimirwe guhamagara kwawe ushimirwe guhamagara kwawe ushimirwe guhamagara kwawe ushimirwe guhamagara kwawe kubera ko abifura bahamagawe si benshi abavuka mu miryango ikomeye bahamagawe si benshi uhamagaye abaswa nkatwe du har kallat många uhamagara abaciye bugufi nkatwe uhamagara abanyabyaha nkatwe uhamagara abanyantegenye nkatwe kugira ngo wirate uwiteka gusa kugira ngo wirate imbabazi gusa uragahezagirwa mana ngushimiye ko abonye ko ndi uwo kwizerwa warangiza ukangabira umurimo wawe ugahamagara abantu ngo dusangire ijambo ryawe ngushimiye guhamagara kwawe ngushimiye ubuntu bwawe ma niringiye umwuka wera wadutoranije niringiye umwuka wera wasutse impano muri twebwe ndabizi amavuta yazatugumaho kuko wavuze ko guhamagara kwawe no gutoranya kwawe ntibijya byicuzwa urakoze mana yacu twigishe dusobanurire hjälp oss att förstå. Duhumura amaso. Öppna våra ögon. Tumurikira hatabona. Låt ditt ljus vara över oss. Reka ubuzima buzanye n'ijambo ryawe. Låt ditt ord komma dit. Låt ditt ljus komma. Ginjire mu buzima bwacu. Och låt det komma i våra liv. Uduhe guhinduka rwose. Herre, låt oss bli förvandlade. Uturinde gusigara nk'uko turi. Vi vill vara förvandlade. Duhindurwe n'ijambo ryawe. Umunezero uzanwa no kumva ijambo. Glädjen som kommer. Umunezero uzanwa no kukumenya. Glädjen som kommer. Wuzure mu mutima wa buri wese uri hano. Låt det fylla varje person. Maze icyubahiro cyose kigarukira Imana. Och låt all ära tillhöra dig Jesus. Naha amahoro n'umugisha no gusana Yesu bibi byacu. Frid och välsignelse. Mu izina rya Yesu dusenze. Muri va vårt i Jesu namn. Amen. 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 Yesu ashimwe cyane. Prisa Herren. Abo tutari kumwe ejo. De som inte var här igår. Tubahaye ikaze. Välkomna er. Mwarakoze kuza. Mwarakoze kuza.
tack för att ni kom och tack för att ni har kommit idag. Ndabizi ntago mwasibye. Jag vet att ni inte missar bara så där. Kwera ubuzima ko buteye mwari mu kazi bamwe. Vi sa vi var säkert på jobbet. Bandi mwasigaranye abana. Andra var med barn. Nibindi nibindi. Och mycket mer. Ariko Imana ishimwe ko yababoneye umwanya mu kazi. Men vi tackar Gud eftersom ni är här. Ndagira ngo nongere ndebe abo tutari kumwe ejo. Vilka var inte här med oss igår? Awe muri benshi yesaba ho mugisha. Ni är många ändå. Kugira ngo rero tutabajyaniranya. So för att muri, inte murihangana suremo gato gusa. Jag ska försöka sammanfatta lite. Hanyuma dukomereze aho twari tugeze ejo. Och sen ska vi fortsätta. Ijambo turi kuganira. Det vi pratar om idag. Iravuga ngo impindura matwara mu gusenga. Revolutionen i bön. Cyangwa se impindura matwara amasengesho, impindura amasengesho. Det som revolutionerar oss att be. Teme turi kwiga. Temat idag. Iravuga gusenga. Det talar om bön. Hanyuma topic. Ämnet. Kubera ko teme ni kintu kinini. För att ett tema det är någonting stort. Hanyuma topic na kantu gato tugiye kuvugaho. Men ett ämne är en liten sak. Topic yacu iravuga ngo ni impindura amatwara mu gusenga. Temat säger revolutionen i bön. Kubera iki impindura amatwara? Vad betyder det? Yesu aje mwisi. När Jesus kom till världen. Ntabwo yaraje gukomeza ibiriho. Han kom inte för att förstärka det som fanns. Ahubwo yaraje gusohoza ibyasezeranijwe. Han kom för att uppfylla det som var lovat. Hari ijambo dukunda kwitiranya. Och det finns ett ord vi brukar glömma. Muri Matayo ibice bitanu. I Matteus kapitel 5. Umurongo wa 17. Vers 17. Yaravuze ngo mwitekereza ko naje gukuraho amategeko n'ibyasezeranijwe. Ni får inte tänka att jag kom för att ta bort det som har sagts och det som har profetierats. Ntabwo naje gukuraho amategeko n'ibyahanuwe. Jag kom inte för att ta bort några bud och för att ta bort det som. Ahubwo njyewe naje kubisohoza. Jag kom för att uppfylla det. Imana yacu ishimwe cyane. Prisa Herren. Imana yacu ishimwe cyane. Ogiva prisad. Kenshi nkunda kuvuga. Oya brukar säga. Nudasobanukirwa icyo Yesu yakoze. Om du inte förstår vad Jesus har gjort. Iyo tudasobanukirwa icyo Yesu yakoze. Om vi inte förstår vad Jesus har gjort. Reka mvuge ngo icyambere bibabaza Imana. The first that the sora Guds hjärta. Ariko icyakabiri igihombo kiba kuri wowe. Och du missar någonting. Kuko hari imigisha izanwa no kumenya icyo Yesu yakoze. But there finns signals som följer dem som har förstått vad. Hari umudendezo uzanwa no kumenya icyo Yesu yakoze. There finns a free het som kommer när vi förstår vad Jesus. Hari ubuzima buzanwa no kumenya icyo Yesu yakoze. Since it lives som kommer när vi förstår vad. Hari cyatumye Imana yohereza umwana wayo mwisi. There finns an learning that for Jesus. Ibaze namwe nimwibaze ikintu cyatumye Imana yohereza umwana wayo mwisi. Something some that good send us in son for you then. Hari umugabo umwe muri babandi bohereje icyogajuru kitwa Apollo 11 kimwe cyagiye mu kwezi bwa mbere ngira ngo bajye basoma. Nani lesa there finns many who some skickade en satellit eller satellit till Apollo 11. Apollo 11 ni cyogajuru. Apollo 11. Ni fizye cyogajuru sinzi ko twabivuga. Icyogajuru kijya mu kirere. De skickade det till månen. Ni batabyumva bihorere. Ni cyogajuru. Eh, kijya twego abanyarwanda bumva turabifite mu kiswedo nta bibayo. Urumva burababaje. Aha, icyogajuru kijya mu kirere. They not in America till morning. Ya jerero umva nabantu bari muri mwisi yabo muri cyo gihe bari bitangaza. Umuntu wakandagiye ku kwezi. Then first person some stood for morning. Umuntu wakandagiye ku kwezi. First person some yik for morning. Warenze ikirere cyisi. Some lemna de Jordan. Rimwe rero ajya muri conference. Yo va point conference non go. Ageze muri conference. Upo then conference. Abandi bahanga barazi. They come visa menihur. Abandi bigisha muri kaminuza ba docteur. Lärare på universitet. Aba doktori muri matematik. Och de som har muri fysik, ya bindi byose fiziwati, kosmologik. Abantu babahanga nyine. Smarta, riktigt smarta människor. Batangira kumubaza ibibazo. De började fråga. Tubwire. Säg till oss. Wagiye mu kirere. Du har gått till månen. Batangira kuvuga za formule. De började skriva formulär. Bahambure mutubwire byagenze gute. Hur gick det? Mwarenze gute muri fizio kwa bya bindi byo mu kirere nyine. Who you didn't need it? Ibirere mwabirenze gute? Who you didn't need it had? None hagaseka. Och han skrattade. Agaseka. Han skrattade. Ntagira icyo abasubiza. Han svarade ingenting. Arangije akora conclusion. Och sammanfattningen. Arababwira ngo ntimwishime na gato. Han sa, var inte stolta. Ngo yuko ikirenge cy'umwana w'umuntu. Var inte högmodiga att en fot. Ngo kuko cyakandagiye ku kwezi. Att en fot av en person har stått på månen. Ati nta gitangaza na kimwe mbona. Det finns ingenting som det är inget underverk. Ku ikirenge cy'umwana w'umuntu. Att en människans fot. Cyakandagiye ku kwezi. Kan gå på månen. Atahubwe igitangaza cyabaye. Men underverket som har skett. Ni ikirenge cy'Imana gukandagira mu isi. Att Jesu fötter kom på jorden.
ndasubiramo nitwishime ku kirenge cy'umuntu vi ska inte vara högmodiga cyakandagiye ku kwezi at människor när spetsen ati mwese mwahuruye har gått på månen naje kureba umuntu utangaje ni här för att se en viktig person ariko nyuma yo kubabwira uko byagenze men efter att ha sagt det murataha nk'uko mwaje ni ska gå hem som ariko ari gitangaza cyaba men det finns ett mirakel ikirenge kima ett underverk ikirenge cy'umwana w'Imana umunsi umwe en dag cyakandagiye ku isi gott på har varit på jorden kandi kimaze gukandagira ku isi när de gick på jorden ntabwo abantu basigaye uko bari men ni hur blev förvandlade ntabwo abantu basigaye uko bari men ni hur blev förvandlade isi ntiyakomeje kubukwira världen stannade inte som ahubwo kandagiye mu isi han kom på jorden yaje ngo bari mu isi babone ubugingo han kom för att de som är på jorden ska få tutari kuri noheri bavandimwe ntabwo turi kuri noheri vi är inte jul ntabwo turi kuri noheri det är inte jultid umunsi umwe men en dag umunsi umwe en dag isi yahinduriwe indirimbo världen fick en ny låt munyumva umunsi umwe en dag isi yahinduriwe indirimbo jorden fick en ny song kandi izo ndirimbo mvuga sizaririmbwe n'abantu och jag pratar inte om sånger som har skrivits abamarayika bajyaga bagira indirimbo änglarna hade låtar ubwo satani yamanurwaga mu ijuru när djävulen var i himlen ubwo yajugunywaga mu isi när de kastade honom abamarayika bahagurukanye indirimbo änglarna stod upp med en låt baririmbira imana och de sjöng till gud icyubahiro n'icyice kuri yane mo al ara vati han som icyubahiro n'icyuwaremye isi n'ijuru mo al ara vati han som icyubahiro n'icyawe wahozeho mbere nambe ara tillhör dig som ni wishime wajuruwe du ska inte vara stolt kandi wongera uririmbe juruwe var stolt himlen kubera kumwanzi wawe för att din fiende umwanzi wawe din fiende kwirukanywemo din fiende har skickats ut umbi gitero cyakabiri ko cyavugaga och hör andra versen wasiwe nawe och du är världen ugushijishano du är förbannad wasi ugushijishano du är förbannad världen kuko satana kumanukiye n'umujinya but nu har djävulen wasi ugushijishano du är förbannad ntabwo nsijwe uko ryari rimeze jag vet inte hur rösten var njyewe nahimbye ikorasi imwe maze ndayibagirwa jag har skrivit en låt och jag glömde sinshobora kubabwira ngo iyo ndirimbo yari imeze ite jag kan inte säga hur ntabwo namenye uko baririmbaga jag vet inte ariko amagambo yari ayo ngayo men det var dessa ord hanyuma Yesu ubwo yavukaga rero och när Jesus föddes muri Luka niko hatubwiye i Lukas evangeliet ibice bibiri niko havuga kapitel 2 ngubwo Yesu yavukaga na Yesus ba baririmbyi baririmbaga nubundi sama kör baragarutse batangira indirimbo baravuga ngo mwijuri icyubahiro nubundi n'icyima mwijuri icyubahiro nubundi n'icyima ariko noneho wasiwe nawe ishime agahinda ni keki kurimo för att du har ingen sorg. Nakumabara ari wa wundi. Ingen sorg. Kubera kumwami yavutse. För att din kung uwara yavutse. Den helige har fötts. Uzanye amahoro yavutse. Den som har frid. Uzanye isubuzima yavutse. Den som har rikedom. Umwizera wese afite ubugingo. O Allah wasi wari ukigushije ishano. Ibyiringiro birabonetse. Hope. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngo bararirimba. O dom khang. Bararirimba. Dom khang. Ngo abungere babumvise. Och herdarna som hörde dem. Det är de som pratade. Det är de som berättade om det här. Vi hörde dem sjunga. De sjöng första låten. De kom bara för att lägga till en vers. Att du tvåsa ni inguruzis. Vi kommer en god nyhet. Tvåsa ni inguruzis. Vi kommer en god nyhet. Inguruzis vuga ngo iki? Och vad säger ni? Att någon har svårt att tjugosjuka ishano. Jorden, du är inte förbannad längre. Kuberi tutakigushije ishano. Du är inte förbannad längre. Ibirenge by'umwana w'Imana. För att Jesu fötter. Byakandagiye ku butaka. Har gått på marken. Niyo nkuru nziza irenze izi. Och det är den bästa nyheten vi kan höra. Niyo nkuru nziza irenze izi. Det är den bästa nyheten vi kan höra. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Mwese mugira abantu. Ni har många av er har barn. Muzukuna bana bajya dutera za siasi bashaka kugira icyo badusaba. Vet ni hur barn ni brukar göra när de vill någonting? Arabatanga mabizu. Vi sa de kysser dig. Je t'aime mama. Jag älskar dig mamma. You are so beautiful. Du är så vacker. Ja mara na ukaba kandi dutwarwa vuba. Och vi blir lätt påverkade. Wa butaru mubye uratwarwa. Du blir lätt påverkad. Kumbe kari ka psykologi. Men det var bara för att lura dig. Mukanya none mama urangurira bya bindi. Men mama kan du köpa det här för mig? Keshi ngiye nkunda gutwarwa nkabura ko mbigira. Ibland jag brukar inte veta vad jag ska göra. När de lurar mig så här. Jag säger, okej. Men sen jag gör det de vill. Du kan inte backa efter deras pussar. Jag säger, okej. Ni mana yacu. Det är vår Gud. Ikunda bayiramya. Och han älskar dem som prisar. Han älskar dem som prisar honom. Ikunda bayibwira ko ari nziza. De som säger att han är vacker, underbar.
Ihimbazwe ko yaduhaye Yesu. Vi prisar honom för han. Ihimbazwe ko yaduhaye Yesu. Vi prisar honom för han. Ihimbazwe ko yaduhaye Yesu. Vi prisar honom för han gav oss. Ihimbazwe ko yaduhaye Yesu. Vi prisar honom för han gav oss. Yandiri munda ikunda cyane. Och jag älskar en låt. Ushimwe mana ko ama Yesu. Jag tackar dig Herre för du gav mig Jesus. Akanyirisha urupfu rwakanzukira. Och han sparar. Ushimwe mana ko ama Yesu. Tack Jesus för att, tack Gud för att du gav mig. Kishimwe cyane nari nkibasuhuza muri aho ya helsa bara tugaruke mu kigisho cyacu lotus koma tibaka impindura amatwara mu gusenga revolutione ni ban impindura amatwara mu gusenga revolutione ni ban twaganiriye ku ijambo ryanditse muri Yohana ibice 4 vi pratade om metod i Johannes evangeliet kapitel 4 Yohana ibice 4 Johannes kapitel 4 ni inkuru iyo mu Samaria kazi en berättelse om den samariska kvinnan ndetse na Yesu och Jesus. Twavuze uburyo Yesu yamusanze aho yaratuye isukara. Vi pratade om hur Jesus mötte henne vid den. Agenzu rugendo rw'ibirometero 70 n'amaguru. Efter att ha gått 70 kilometer. Abigishwa batabyumva. Och lärjungarna förstod inte. Kuko aho hantu ntihanyurwaga n'abayuda. För att judarna brukade inte gå förbi. Ngo yicara amutegerereje kwiriba. Och hon satt vid en brunn. Bahaganirira ikiganiro cyatumye umugore abona ubugingo buhoraho. Och de hade ett samtal som förvandlade hennes liv. Amubwira amuganiriza ikiganiro cyat tumye bagera ku mpaka z'idini. They used to start prata om religion. Ikiganiro gituma bagera ku mpaka z'ibyo bizera. Ett samtal som då prata om vad de tror på. Yesu ndamukunda. Jag älskar Jesus. Bagiye bamutega imitego myinshi. De försökte lura honom. Abahanga bajya bavuga ngo yari umwe mu bafilosofi babayeho babahanga nuko babibona bamurebeye mu bwenge visa meni hor de säger att han var en av de smartaste naje gusanga koko nkuko bibiliya ivuga kuba uwiteka nibwo bwenge kumenya Yesu nibwo bwenge so som bible say att tro på gud är det som är intelligent akenshi mpaka zabo ubwenge bwabo bwabaga bushingiye ku idini för att all deras vishet var bara på deras religion nibyo bo bizeraga och vad de trodde på kandi Yesu mu byukuri we yarazanye ibishya men Jesus kom med nya saker umugore yamubwiraga ibyo gusenga ya kumusozi Gerizim. Hon pratade om att man skulle be på ett berg Gerizim. Hanyuma abayuda bakavuga ngo dukwiye gusengera Yerusalemu. Och judarna sa nej vi ska be Jerusalem. Impaka zari ngo aha ni Imana ibonerwa. Det fanns twister för de sa det är bara här vi kan. Aha ni Imana yashize izina ryayo. Det är bara här Gud har lagt sitt namn. Iyo ushaka kuyegera uyegerera aha. Om du vill komma nära honom måste du be honom. Nta muntu ugera ngo agende gutyo gusa. Ingen kan komma och bara så där. Imana nahibonerwa. Det är här vi kan hitta Gud. Hanyuma Yesu. Och Jesus. Byose arabisenye. Han förstörde allting. Ntabwo ikibazo ari ahantu. Problemet är inte en plats. Ahubwo ikibazo n'ukuntu. Problemet frågan är hur. Muranyumvise. Ikibazo ntabwo ari ahantu. Det viktigaste är inte. Ahubwo ikibazo n'ukuntu. En plats. Det är hur vi gör det. Ntabwo Imana ibonerwa muri Sweden. Man hittar inte Gud i Sverige. Ntabwo Imana ibonerwa mu Rwanda. Man hittar inte Gud i Rwanda. Ntabwo Imana ibonerwa muri Israel. Man hittar inte Gud i Israel. Mu gihe Yesu ataraza. Om Jesus inte kommer tillbaka. Yesu ataraza. Ina Jesus. Nibyo koko Imana yabonerwaga mu Israel. Ina Jesus kom man hittade Gud bara i Israel. Muranyumva neza bavandimwe. Yesu ataraza. Innan Jesus kom. Imana yari yabisiraheli. Gud tillhörde Israel. Niyo yagiranye nabo isezerano. För han hade ett löfte med dem. Yabonerwaga mu mihango n'amategeko yahaye abisiraheli. Man hittade dem i deras bud och deras tradition. Abantu bafataga rimwe mu mwaka bakajya gusengera i Yerusalemu. De hade en gång per år de i Yerusalemu. N'abayuda batari batuye muri Israel nibura gatatu mwaka twabivuze ejo. Bagombaga kuza muri Israel kugira ngo bahure n'Imana. Vi pratade om det igår. Judarna som inte bodde i Jerusalem, de kom till Jerusalem minst tre gånger per år för att möta Gud. Hanyuma Yesu aje. Och när Jesus kom. Imana ntiyabikibonerwa ahantu. Man hittade inte Gud bara på en plats. Imana ntiyabikibonerwa mu misozi cyangwa mu bibaya. Man hittade inte Gud bland bergar och så. Imana ntiyabikibonerwa kuri Gerizim cyangwa se i Yerusalemu. Ahubwo Imana ikabonerwa mu isano. Man hittade inte Gud på Gerizimberget eller i Jerusalem, men man hittade Gud i en relation eller i en liknelse. Kuko Imana yingi Yehova niko yiyeretse Mose. För att Jehova uppenbarade sig till Gud till Mose. Imana ndagira mbibutse ngo iyo bajyaga kwandika ijambo Yahweh. Och när de skrev Yahweh. Iyo bajyaga kwandika ijambo Yahweh. När de skrev ordet. Ngo niko byari bimeze. Uwandikaga ayo magambo yabaga ari umutambyi. Den som skulle skriva de här orden, det var en överpräst. Byagombaga gukaraba intoki. Som var tvungen först att tvätta händer. Yarangiza aga yamara gukaraba intoki ntayihanaguza igitambaro. Och sen inte torka sig med papper. Nta gitambaro babaga bizeye ko kera. Det fanns ingen servett som de kunde säga det här är rent. Bakamuhereza icyo yandikisha. Och de gav honom en penna. Akandika inyuguti imwe yo.
bonyine. Han skrev varje bokstav. Agasubiza icyandikisha hasi. Han skrev en bokstav. Akongera akajya gukaraba. Lade ner. Agategereza ko yumuka. Och väntade tills. Yarangiza akongera kandika hash. Och sen skrev han. Agasubiza hasi. Yajyaga kwandikira ijambo yawe kubera ko Imana yareraga iteye ubwoba ihebuje atari yo kurebwa nta wayireba ngo abeho niko byari bimeze kandi nikwiri yabujije Mose amubwira ngo ntimukazije na rimwe mushushanya kuko nimwabona icyo mushushanya nta shusho yanjye mwabonye aniyo mpamvu nimukikubita imbere amashusho bavandimwe ni ikizira yaravuze ngo nanjye ndababujije ese ubwo navuganye namwe hari ishusho yanjye mwabonye ntacyo mwashushanya nacyo kingana till Mose, gör inga avbilder av mig, för ni kan inte hitta någonting som liknar mig, för han är så helig, så ren. Imana rero yari hebuje. Han är så helig. Kandi ko kirahebuje. Han är helig. Mbabwire ngo iki bavandimwe. Vad ska jag säga? Har rugero nkunda gutanga. Jag brukar ge ett exempel. Rimwe abiseri baravuze atari kose Mose ni wowe uvugana nayo gusa. Israeliterna frågade Mose, är det bara du som pratar? Ni wowe wenyine uvugana nayo gusa. Är det bara du som pratar med Gud? Genda uyibwire ko natwe dushaka kuvugana nayo. Go say to him, we will also prata. Genda uvuge ko dushaka kuvugana nayo. We will also prata med honom. Imana iravuga ati uwo mugambi ni wo kabisa. O Gud sa okay. Uwo mugambi ndawemeye. Okay, jag accepterar det. Ubambwirire bambara imyenda. Säg till dem att klä sig. Bitegura iminsi itatu. Och de ska förbereda sig i tre dagar. Kugira umugabo urarana n'umugore we. Ingen fru ska vara med sin man. Kugira unyegera atambaye imyenda yera. Ingen ska komma utan rena kläder. Ndavuga itunganye. Rena kläder. Hanyuma ushyira uruzitiro ku musozi. Och lägg som en staket på berget. Hanyuma kugira umuntu yegera umusozi. Så att ingen kan komma nära berget. Kubera ubwiza bwanjye buzahamanukira. För att min härlighet kommer komma nära. Nitungo ntirikabitinyuke. Och låt ingen vara. Hagize ikintu kegera kuri uwo musozi no gupfa mwapfa. Låt inga djur komma nära. Hanyuma tuzabonana. Och ingen får komma nära. Ntabwo nari impari njyewe. Jag var inte där. Ariko ndabyibaza. Men jag kan tänka mig. Abagore baje. Kvinnor som kom. Murabizi ukuntu baryoherwa. Vet ni hur de brukar göra? Bashizeho makeup. Kvinnorna la mycket smink. Murababona bashizeho makeup. De la jättemycket smink. Bambaye neza. Finkläda. Amugira ati Marvel. De sa Marvella. Ndayireba. Jag ska se Gud turaibona. Idag. Vi ska se Gud idag. Turaibona. Vi ska se Gud idag. Bara honga honyine. Och de var där. Sinari impari nababwi. Jag var inte där, jag sa till er. Men jag kan tänka mig. Hanyuma abagabo nkabasenga. Och vi män som sänga. Vi hade kostym. Vi pratade nyine nkabagabo. Vi pratade som män. Turaibona imose. Vi ska se Gud idag. Vi måste ndaza kwitegereza. Idag ska jag se Gud. Wewe. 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 Ja. Mukanya. Idag. Nka saa tatu. Och efter runt klockan 3. Ngo bagiye kumva. Runt klockan 9. Ubutaka ngo buratigita titi. De kände som att det fanns jordbävningar. Marivera hittades morsan till Sherry. Urabyumvise. Och Marivella frågade sin man, älskling, hörde du detta? Sherry, ibyo urabyumvise. Älskling, hörde du detta? Kände du detta? Ndabyumvise. Så ja. Atareko mori. Det är ingen fara. Pori raje. Det är ingen fara, han kommer. Ngo mu gihe bakiteguye. Och medan de förbereder sig. Inkuba zivanze n'imirabyo. Det fanns vindar och blixt. Inkuba zivanze n'imirabyo. Det fanns vindar och blixt. Zirakubise. Och det slog. Ba. Baburaho bakwirwa. De visste inte vad de skulle. Bibeln yavuze uko ibisobanura. Bibel vet inte hur den ska förklara. Yaravuze ngo umucyo utayegerwa, umucyo utegerwa. Det fanns ett ljus man inte kan komma nära. Uvanze n'umwijima w'igikorwa. Som är blandad av en mörker. Ibyo bintu murabyumva bavandimwe. Umwijima ubundi umwijima w'igikorwaho ni wa wundi mwebwe se murabizi hano. Mörker som man inte kan, mörker som man kan röra vid. Jag vet inte om ni känner till det. Ababa yeruguru turabuzi kandi. Ndam som ha buti. Umwijima w'igikorwaho n'umwijima utuma wibwira ko ari ikintu kiri imbere nta gihari. They are marked that you cannot do intake. Ukajibona Frankfurt. Bajyaga abantu makera njewe. Don't break the rica me for it never like. Nkanga kugera yo kubera ko imbere nahoraga mbona umuntu haza kandi ntangereho. Byababayeho namwe. Jag vet inte om ni har märkt det. Man kunde se en person som kommer. Ubwoba bukabuka. Personen kommer inte fram. Alltså man blir rädd. Imana ishimwe aho ngaho ngiye senza hatu umwana wangera gaheza gihugu. Jag kommer inte sända ut mitt barn där. Kandi ugo bagutumye. Ntugereye. Senda mig, men jag kunde inte gå. Ukajibona rimaraza kandi. Det kändes som att det är en person som kommer. Ugategereza ko kugeraho ntazagera. Men den når aldrig mig. Babona imoto tatashishije ukamugira ugatera intambwe. Och sen man tog ett steg efter 3 minuter. Umwijima w'igikorwaho. Mörker man kan röra vid. Ni mugeregeze mwibaza ibyo bintu. Då försöka tänka. Umwijima muteye utyo uvangavanze n'umucyo udashobora kureba some blood man blick som du inte kan se mugewa ushaka kubireba ngo ukumva inkuba zivanze n'imirabyo itegera or the fast blick store vindas sindari mara ariko nibaza ko abadamu basavuga ati nkeneye gukora pipi
Jag var inte där, men jag kan tänka mig att kvinnor som var där sa, jag måste gå på toa. Kuri toalett, sheri. Jag måste gå på toa, älskling. Abagabo nabo. Och män som var där. Barakihagazeho. De sa nej. Barakihagazeho. Vi ska se Gud. Bagezeho ngo bose baradagada. Men alla började skaka. Bose baradagada. Alla började skaka. Ngo begera Mose. Och han kom till Mose. Wallahi tubabarire. Jag lovar, snälla förlåt oss. Wallahi tubabarire. Snälla förlåt oss. Nitwongera kukubwira ngo izaze kuvugana natwe. Vi kommer aldrig säga det här igen. Ku izina ry'Imana. I Herrens namn. Tubabarire. Förlåt oss. Tugirire iyo mana yigenderi. Ge till din Gud att gå. Wallahi tubabarire. Snälla förlåt oss. Mose ati buretse. Och Mose sa. Yari azase kugeze Kiruna. Vänta bara, han är bara i Kiruna nu. Iracyari Kiruna. Han är fortfarande i Kiruna. Ati atuvuze ngo iki? Vad säger du? Kiruna. Han är fortfarande i Kiruna. Niza se biragenda gute. Vad händer när han är här? Muhamme hamwe. Ngo ugo abandi ugo bikubise hasi. Nora bade falla ner. Abagira imitima yoroshye bahwereye. De som blev rädda. Barimo barahunyiza. De började svimma. Ubutaka burimo buracura amabugaruka. Oh, det kändes som att marken. Abantu babaga barabwira ati noneho tukugire gute muvanimwe. Oh, men so vasco vi. Barapfuka mati wo kabzarawe. Snälla. Iri rimwe ryonyine gusa. Bara den här gången. Yitubwirire kere. Se ti honom och låta bli. Ngo Mose nawe. Mose. Ngo arangije abwira Imana tariko uyu munsi wakabije. Han sa ti ko nange numva ntitiramo. Du har överdrivit idag. Ati nange numva bikabije. Jag också rädd nu. Imana rwa ati naje se. Och Gud sa, jag är inte ens här. Naje. Jag är inte ens här. Nej. Kwari kugira gusa ngo bijye kunyubaha. Devo bara för att de skulle respektera mig. Kwari kugira gusa ngo bijye kunyubaha. De skulle lära sig att ntabwo naje. Jag är inte där. Ni cyagitira bonaga nkomara kiraje kandi kitaje. They some that traded your soul. Ni aje ndagira ngo bijye kunyubaha. Devo de skulle lära sig att respektera. Kandi nawe bijye kukubaha. De skulle lära sig att respektera. Bamenye kuri umugaragu wanje. De skulle veta du är min tjänare. Bavandimwe. Mina syskon. Bavandimwe. Mina vänner. Aya magambo ndayakunda. Yanditse mu kuva ibice 19 na 20. The story Andra Mose book. Bayasubiyemo mu Baheburayo. Or I'm sorry Hebrew. Hanyuma mu gutegeka kwa kabiri. Or I'm sorry even ibice 18. I'm sorry even in Atlantis. Imana ibwira Mose. Good sorty Mose. Ata magambo mwavugiye kuri Horebu yangeze mu matwi. Dom Uden ni har pratat om har jag hört. Ugo mwambwiraga ngo sinzongere kuza kubiyereka. Nani so ati nte skulle komma uppenbara mig. Kuko mutabasha kundeba. Ni kan inte se. Ariko sinzigera mbareka. Men jag ska aldrig lämna. Atahubwo umvirisa umugambi nafashe. Men hör min plan. Nzaboherereza umuhanuzi umeze nkawe. Jag ska sända en profet. Azaza yambaye umubiri. Jag ska komma med. Atariko we muratandukanye si nkawe. Han är inte som dig. Kubera ko we. För att han. Ijambo ryanjye. Mitt ord. Ijambo ryanjye. Mitt ord. Riri muri we. Finns i honom. Riri muri we. Mitt ord finns i honom. Riri muri we. Den finns i honom. Yo mpamvu Yohana yavuze. Därför Johannes gombere na mbere hari ho ja. I begynnelse fanns ordet. Kandi jambo yahoranye n'Imana. Ordet har alltid varit med Gud. Kandi uhoranye n'Imana yari Imana. Och den som har alltid varit med Gud. Nta na kimwe kitaremwe nawe. Det finns inget som har blivit skapat. Inkuru nziza hebuje izindi. En stark en viktig nyhet. Inkuru nziza hebuje izindi. Den viktigaste nyheten. Imana yambaye umubiri. Gud hade inte Isa kubana na. Och han kom för att vara med turamureba. Dig. Och vi såg på honom. Turamureba. Vi såg på honom. Turamureba. Vi tittade på honom. Aho ndahagera abavandimwe. Jag ska komma till det senare. Mimi namupenda Yesu. Jag älskar Jesus. Yesu ndamukunda. Jag älskar Jesus. None se ntimwumvise ko Yesu ari mu gutegeka kwa kabiri? Hörde ni inte att han är i andra kapitlet? Ubu ntimwumvise mu kuva mwebwe? Niwe gusa. I andra Moseboken. Det är bara han. Kambongeza kandi iyi ni inyongezo kandi ni muri bonus. Det här är bara ett bonus. Rimwe Mose rero ngo arateta. Och Mose sa en dag. Arateta. Han var. Habwira Imana. Han sa Gud. Niba koko narakugiriyeho umugisha. Niba narakugiriyeho umugisha. Om jag är välsignad utav dig. Ukamenye izina. Och du känner mitt namn. Uyu munsi ndagira ngo ubinyereke. Jag vill att du ska bevisa det. Nyereke mu maso ha. Jag vill se ditt ansikte. Mu maso harabagirana. Jag vill se ditt ansikte som. Imana iramureba tuyibagirwa vuba vreme. Du glömmer snabbt. Uburibagiwe. Du glömmer snabbt. Uribagiwe mon frère. Har du glömt min broder? Muvandimwe unasahabu. Har du glömt? Mwereke mu maso hande. Vill du se mitt ansikte? Hange harabagirana. Mitt ansikte. Nkumubyeyi wese. Som varje förälder. Aramubwira ati Mose. Han sa Gud sa Mose. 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 Ta wandeba mu maso. Man kan inte se mig i ögonen. Yambaye umubiri. Med en kropp. Wakomeza beho. Och fortsätta leva. Sinkwimye.
Det är inte, jag tackar inte nej. Jag tackar inte nej. Ibyusabye ni byiza pe. Det du ber om det underbart. Men jag kan inte ge det du ber. Uri murambira ngo nyice. Du vill att jag ska döda dig. Ibyo uri kumbira ngo kumbira ngo nkura mwisi. Du vill att jag ska ta bort dig från världen. Ha wandebisha masungwa. Man kan inte se mig i ögonen. Atariko. Men hariho kop. Men det finns. Hariho deal. Men det finns någonting. Hari hanu bugufi bwanje. Nära mig. Hari hanu bugufi bwanje. Nära mig. Aho niho nzagutereka. Det är där du kan se mig. Men sen nyuzeho kugira neza kwanje. Jag kommer lägga dig där och all min godhet ska komma förbi dig. Ubu muranye kisema van. Ntabwo wambona. Du kan inte se mig. Ariko harahantu tujya. Men det finns en plats där du går. Ni mana yateguye. Det finns en plats som Gud har förberett. Umuntu ajya hagarara. Där du kan stå. Akabona icyo agomba kubona kimufitiye umumaro. Och du får allt det nödvändiga du måste få. Uranyumvise neza. Harahantu Imana idushyira. Det finns en plats där Gud lägger oss. Hadufitiye umumaro. Som är nödvändig för oss. Tukabona icyo tugomba kubona. So we can for all we behöver. Kidufitiye umumaro. Som är. Aho hantu yitwa bugufi bwi. Och det är nära Gud. Aho hantu ni Imana ibonerwa. Det är där man kan se Gud. Ngo ni kugitare. Det är på en klippa. Bura kibuka icyo gitare cyari cyose. Kommer ni ihåg vad det är? Jesus. Det är hos Jesus. Ni Jesus. Det är Jesus. Paulo yandikiye abakorinto. Paulo skrev till Korinto. Kapitel 10. Aravuga ngo cya gitare Mose yakubitaga bakanywa amazi. Den klippan som Moses slog och de ngo cyarabakurikiragaho bajyaga hose. Den följde dem överallt. Icyo gitare ni Jesus. Och klippan är Jesus. Na Imana yabwiye Mose. Good thoughts out mu buryo bw'imvugo ya gihanuzi. I saw the prophetess. Ati Mose we. Mose. Ukeneye wese kumbona. Allah som behöver see. Azambonera mu mwana wanje gusa. Muska seme i yeno mitwa. Kandi ku amaze kumwegera. Onadom komna. Amaze kujya kuri cyo gitara. Na hayik tik. Na kinda zabanuretse kugira neza kwanje gusa. Nadom komna ara klippa ndom ska bara se min godhet. Umva bibiri ukwivuga. Aha Bible say. Paulo yandikira abakorosayi. Paulo skrev till Kolosse. Paulo yandikira abakorosayi. Kolosse brevet. Yaravuze ngo. Han sa. Ngo Yesu Kristo. Jesus Christus. Ngo niwe shusho y'Imana itabone. The are goods of build. Urifuza kubona Imana. Will you see good? Yesu Christ. Jesus Christ. Ni washusho y'Imana. Han är en bild av Gud. Itaboneka. Man inte kan se. Det kan bivuge gutya. Låt mig säga det här. Yesu Christo ni. Jesus, vem är Jesus? Urabona ni nkuru rumuri. Det är som det här ljuset. Tahinduye ngewe niza amashanyarazi kera. Jag läste elektricitet. Det kan tuvuge ko yari kura continue. Uyu muriro. Låt oss säga det här. Låt oss säga att man behöver. Kanske bakoresha kura continue. Låt oss säga att man inte behöver släcka och. Hanyuma urabona sinareba muri uru muco ntibyakunda. Jag kan inte se i det här strålkastaren och mina ögon kommer förstöras. Haramatara yajya bagabanya urumunyi murabizi. Ah, man kan dimma. Det finns vissa lampor där man kan dimma lite. Jesus nu mucho ni kura konti. Jesus är ett ljus som man inte kan dimma. Han förvandlas aldrig. Nuburyo umucho upimye umuntu areba aho kugira ngo apfe akabaho. Och när man tittar på honom istället. Subiram. Unyumve neza. Hör mig bra. Ntaho Imana itandukaniye na Yesu. Gud är inte, det finns ingen skillnad mellan Gud och Jesus. Det står i Hebreerbrevet 1:3. Man ser Gud genom Jesus. Det som gör Jesus, det är det som gör Gud. Guds härlighet. Guds gudomlighet. Composition chimique mumubare nkoresha amagambo y'abantu. Låt oss säga att hur han är skapad. Uko twavuze uyu muriro. Så som vi pratar om elektriciteten. Na Yesu nuko ngo. Han är på samma sätt. Ni kimwe. Han är på numucho w'Imana. Jesus är Guds. Ni shusho y'Imana. Han är Guds avbild. Ni kamere y'Imana. Han är Guds natur. Ni Imana ubwe. Han är Gud själv. Ariko ameze ati. Men hur är han? Nubwiza bupimye. Det är en numucho gabanije. Gudomlighet som är dimmad. Numucho uringaniye. Det är en gudomlighet som är dimmad. Imana yakoze irebeye igendeye kuri wowe. Och han skapade det för dig. Uburyo uwo mucho ukumurikira. Så att när det ljuset. Aho kugira ngo rola over it live. Aho kugira ngo upfe. Istället för att du ska dö. Warangiza ukabaho. Du ska leva. Uranyumvise? Hörde du? Hey!
Niyo mpamvu yavuze ngo ninge mucyo w'isi. Or therefore han sa yo are you ninge mucyo w'ubugingo. You are you setly. Je suis venu comme la lumière du monde. You come som et Dieu for God. Quiconque qui croit en moi. Soit dans son trou. Ne demeurera jamais dans le ténèbre. Inte ska vara i mörker. Ninge mucyo w'isi. You are you som et. Umuntu wese umenya kamen. Dans son chaîne. Na ugazagenda mu mwijima. Donc ska inte faibli. Wahugazaba bonye umucyo w'ubugingo. Donc ska for live at you. Yesu Kristo n'ubuzima. Jesus Christ is alive. Jesus Christ nineza yima. Jesus Christ is alive. Iyo twakira tukabaho. Then the have it for mood. Iyo twakira tukabaho. We live. Amen. Amen. Harwo umwuka wera guhinduri? Heligande kan göra någonting i ditt liv. Jo nanditse pe. Heligande kan ändra allt. Jag skrev. Jesus. Men det är någonting annat som kommer upp. Jesus. Men låt mig prata om Jesus. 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 Paulus yaravuze. Paulus sa. Ngo dufite byinshi byo kumuvugaho. Vi har mycket att prata om. Edayuri bimwe muri byo. Ni är det. Hamagamba hari yabantu yo kubisobanura. Vi sa av det finns inga ord att förklara det. Jesus Kristus. Jesus Kristus. Jesus. Jesus. Nubona udafite ibyo umuvugaho. Om du inte vet vad du ska prata. Habga ariwe warangiye. Det är inte han. Det är inte att man inte kan hitta saker att prata om. Det är bara att du kanske inte kan hitta det. Jesus. Paulus era vuze ngo muri we. Paulus sa i honom. Ngo ni mu butunzi bwose. Ubwenge no kumenya byahishwe. Alla rikedomar och vishet. I Jesus Kristus. Ngo muri we. I honom. Hari mu butunzi. Det finns rikedomar. Ubwose. Alla rikedomar. Ubwenge. Av vishet. No kumenya. Av kunskap. Det är gömt i honom. Och hur ska du veta det här? Någonting som är gömt. Du måste kunna bli uppenbar. Du måste få en uppenbarelse. Om jag har gömt någonting. Du kan inte veta vart jag har gömt det. Man vet vem som har tagit någonting. Jag kan se på en person och säga du har stulit någonting från mig. Men jag har inga bevis. Jag vet inte vart du har gömt det. Jag vet inte vart du har gömt det. Så vi vet att i Kristus det finns rikedomar. Det finns rikedomar. Vishet. Kunskap. Kraft. Liv. Frid. Helighet. Kraft. I Jesus. Det är i Jesus. Bara för att du inte ser det, det betyder inte att det är hans problem. Det är ditt problem. Så be någon för någonting. Det finns en bok. Och jag älskar den här boken. Jag pratar om det så ofta. Det är en bok om en person som reste. Och jag antar att det finns även på svenska. Du kan inte skriva på 120 språk och lämna svenskan. Det finns en bok för den resenär. Läs boken. Om du inte blir välsignad, fråga mig. Det är en berättelse om hur en kristen har vandrat. Och i den vandringen. Det kom en person som är truffa. Som kom till en affär. Där man säljer saker som inte betyder någonting. Han hörde en predika men tog inte emot. Och han kunde inte få frid i sitt hjärta. Han kände att han kunde inte ta emot förlåtelsen. Och han sa, ja, den Jesus du pratar om, jag kan inte ta emot honom. Och den andra sa. Aramubwira ngo uhindura ibintu byose wakoraga. Förändra allt du gjorde. Ngusenge isengesho rimwe gusa. Och be bara en bön. Ngo rimwe kandi ryoroshye. Bara en enkel bön. Ngusenge utya gusa. Be bara så här. Ndakwinginze Mana. Jag ber dig Fader. Mishurira Yesu. Uppenbara Jesus till mig. Ndakwinginze Mana. Jag ber dig Gud. Mishurira Yesu. Uppenbara Jesus till mig. Icyama cyuti yanjye. Jag ber. Niyo ntabindi watana. Om, även om du inte går hem någonting annat. När du kommer hem. Ngusengesho ntiryoroshye. Det är en enkel bön. Warisenga utetse. Det är en enkel bön. Du kan till och med be när du lagar mat, när du duschar, när du jobbar, när det är tungt, när du är glad, när du har tagit så lång tid för dig att få barn, när du inte har fått ett jobb, när du inte har
Warisenga umugabo waramubuze cyangwa umugore. Du kan be om den här bönen när du har en make. Warisenga ukumbuye abakunzi n'abavandimwe. När du saknar dina kära. Warisenga wiyumvamo intege nkeye. När du känner svaghet. Nta kiyengesho nari mwirirutiringi. Det här är den viktigaste bönen. Ndakwinginze ujye ubwira Imana nawe. Och jag ber att du ska säga till Gud. Ngo mana ndakwinginze mpishurira Yesu. Herre, jag ber, hjälp mig att förstå vem Jesus är. Mpishurire mu ijambo ryawe. Hjälp mig att förstå vem han är i ditt ord. Mpishurire mu iyerekwa. I din uppenbarelse. Mpishurire mu bavandimwe banjye. Bland mina vänner. Ndavuga abo twizera kimwe. De som tror som mig. Mpishurire mu byo nyuramo. Uppenbara Jesus till mig allt jag gör. Mpishurire mu menye. Uppenbara Jesus att menye uburebure bw'ikigero guruki. Hur stor han är. Menye ubugepfo bwe. Hur djup han är. Menye ubugari bwe. Hur bred han är. Menye urukundo rwe. Hur sin kärlek är stark. Menye gukiza kwe. Menye ubuntu bwe. Hur han frälsar oss. Mpishurira Yesu. Herre, uppenbara Jesus. Ndabihamya neza ubuzima bwawe ntibuzakomeza kuba kwakunda. Och jag vet att ditt liv kommer bli förvandlat. Shatse nafata ikaramu ngasinya. Jag kan till och med underteckna. Ubuzima bwawe ntibuzakomeza. Ditt liv kommer förändras. Jag hoppas, jag önskar att du kan förstå vem Jesus är. Han är om och tro på honom. Den kristna pratade med den som tror. Jesus, vem är han? Har du förstått vem han är? Att jag avsåg att hon var nyhetsen jag uppa. Jag var nära till döden. Att jag tog det till mig. Men en morgon. Då måste jag skriva. Jag förstår vem han är. Att jag gör vad man menar till. Och hur är han då? Hur fick du ta det? Hur? Att han har magam på fitten när. Hur är han? Jag har inga ord. Men jag ska försöka att förklara. Att när man gör kyrkan så kunde jag mera så angående när i nyanjesos. Om jag hade blod. Så som alla hav och vattenfin. Om mitt blod var lika mycket som vatten som finns på jorden. Jag skulle utgjuta det för honom. Jag skulle dö för hans skull. Efter att ha förstått vem han är. Även om jag hade så mycket blod. Och om de gav mitt blod för honom. Om de gav alla hav och vatten för min skull. Jag hade inte blivit frälst. Och den andra sa, du har verkligen förstått vem Jesus är. Jag önskar att du kan se vem Jesus är. Jag önskar att du kan se vem Jesus är. Amen. Amen. Låt oss komma tillbaka till vårt ämne. Låt oss komma tillbaka Jesus till vårt ämne. Jesus hade en liknelse. De som läser Bibeln. I Lukas evangeliet. Jag ska ge dig ett tips. Ibland det finns inte människor som hjälper oss att älska Bibeln. Det som att ta bort någonting. Det kan hugga när det kaffar. Så jag ska ge dig tips. Ubundi imigani yo mu gitabo cya Luka. De liknelser som finns. Bimeze nk'amaboko kabiri indyo n'imoso. Det är som två händer vänster och höger. Cyangwa ukuryo n'ukubamfu. Vänster och höger. Urumva ukuntu ngiye ndi birenge. Ukuryo n'ukubamfu. Vänster och höger. Ni ukuvuga iki imigani irimo yose ibivuga ibintu bibiri bihabanye. Och alla berättelser handlar om två saker som är mitt emot varandra. Ivuga ibintu bibiri bihabanye biri kontre. Parallella saker eller ariko nanone. Men niki gitumi Yesu yaratangaga bene iyo migani? Varför gav Jesus såna här liknelser? Nuko kugira ngo yerekane amategeko ya Mose. Det är för att prata om Mose. Anerekane n'ubuntu bwe. Och hans nåd. Turi kujyana nshuti zanjye. Ebi tisamo. Cyangwa se yerekane abari biringiye amategeko ya Mose. Visar om Mose bud. N'abagomba kwiringira ineza ye n'ukuri kwe n'ubuntu. Och de som vill ta emot hans godhet. Ibice 15 rero. Harimo imigani myinshi. Det finns många liknelser. Yesu yatanze umugani ngo umugore watakaje amafaranga. Han pratade om en kvinna som har förlorat pengar. Ngo yari afite ibiceri 99. Som hade 99 mynt. Ibiceri bya silver. Silver mynt. Tubishize muri ubu buryo. Om vi ni nk'umuntu wari ufite miliyoni y'amakuhone. Om vi växlar det här det är som att ha en miljon kronor. Cyangwa se ibihumbi ijana by'amakuhone. Eller 100 låt oss säga 100,000 kronor. Ngo hanyuma aburamo igiceri kimwe. Och hon saknade en mynt. Ngo abusemo igiceri kimwe. Hon saknade en mynt. Ngo akubura inzu yose. Och hon började städa hela huset. Nihangana. Hon kände att hon måste ta ut allt. Ngo arangije gusohora ibintu byose mu nzu. Och efter det. Ngo akubura inzu. Hon städade hemmet. Aravuga ati ngomba kubona igiceri cyanjye. Och sa jag måste hitta min mynt. Ngo måste hitta min mynt. Ngo amaze kubona igiceri cye. Och när hon hittade mynten. Ngo aranezerwa.
kunezerwa bitabaho. Hon blev jätteglad. Ugarukiye ahangaha. Om du slutar där. Wavuga att uyu mugore akunda amafaranga arakanyagwa. Du kan tro den här kvinnan, hon älskar pengar verkligen. Har umuntu wabitekereza nkanje? Om du är som mig. Igiceri kimwe mu bihumbi ijana by'amakoroni. En mynt, du hade 100,000 kronor. Ugakubura inzu. Och du städade hela huset. Sinari mpari, ndakwivuga sinari mpari. Jag var inte där som sagt. Nibaza umugore aba umugabo n'abantu ukuntu bagize ingorane. Och jag undrar vad mannen och barnen har. Tugera mu cyumba cy'umwana. Låt oss gå till barnets rum. Mwese mugirinze muzamure matera. Lyft upp madrassen. Mugende muri cuisine. Gå till köket. Umugabo avuga ati kuri murashakike. O mannen undrade vad. Igiceri cyanje. Vad är du söker? Igiceri cyanje. Min mynt. Igiceri ati. En mynt. Ngiyone kwati uyu mumama ni danje. Och jag skulle säga den här kvinnan, hon älskar pengar. Ngo arakubura. Hon ngo amaze kukibona. Och när hon hittade mynt. Amaze kukibona. När hon hittade. Ngo hamagara inshuti n'abavandimwe. Hon kallade på sina vänner och kära. Och de gjorde en fest. För den där mynt. Umva iyi mibare namwe. Förstår ni den här kalkylen? Iyi mibare murumva mwebwe yuzuye. Förstår ni den här kalkylen? Amafaranga ya depanshije yishimira igiceri. Pengar som hon spenderade för att glädja sig. Ugayo araruta igiceri. That myntet. Iyi mibare murumva yumvikana. Ni mer än iyi mibare ya myntet. Murumva uyu muntu abara neza. Hon har en konstig kalkyl. Ah, turabyemeranya nanje. Eller hur? Imibare iracuramye. Hennes matte. Imibare rero ngo niyo mibare y'Imana. Här är Guds. Imana yaravuze ngo kubera Yesu. På grund av Jesus. Wowe yaragutakaje wowe. Han förlorade dig. Yewe yarantakaje njye. Han förlorade mig. Udafite agaci. Och du hade inget värde. Arangije yohereza Yesu. Men han sände Jesus. Yohereza Yesu. Han sände Jesus. Atanga umwana umwe w'ikinege. Och han gav sin enda son. Kugira ngo abone wowe utagira agaciro mu maso y'abantu. Så att du som inte har ett värde. Nicyo Yesu yatwigishaga. Så att du kan få ett liv. Yarimo ashaka igiceri kimwe. Han letade efter ett mynt. Adepasi by'agaciro kurenza. Och han spenderade så mycket mer. Förstår ni Guds kärlek? Hör Guds kärlek. Yatanze igiceri. Han gav ett mynt. Ibaze gutakaza senga. Tänk att förlora senga. Gutakaza senga. Tänk att förlora njewe. Jag. Abantu uko duteye. Abantu uko duteye. Hur vi är som människor. Problem njye njye mvuga ibintu byose. Mujye mumbabarira ubwo bucucu. Ni får förlåta mig. Jag brukar säga allt. Nureba Pastor Eva. Se ni pastor. Reka mbivuge hakiri kare. Låt mig säga det i god tid. Iyo abakristo bakiri bato. När kristna är unga. Ndavuga mukiri bake. När kristna är. Azabasura. När det är inte en stor församling. Han kommer prata med er. Han kommer hälsa på er. Ariko uko mukomeza kwiyongera. Men ju fler ni blir. Niko azakomeza kubura. Ni kommer inte se honom. Så det är normalt. Det är normalt. Kan det siva gusa nasenga niko byarangiye. Och det är inte för, det är inte bara han, det är så för mig också. Och ni bara döma pastor. Man hittar aldrig honom. Han svarar bara, det är bara rika människor som hittar honom. Bahanuriye ntatiti ibyo ndabizi bizaba. Det brukar vara så, jag säger det utan tvekan. Jag säger det utan rädsla eller jag skakar inte. Han svarar inte. Vet du, vi började tillsammans. Isien. Vi började tillsammans i ett rum. Ha. Sore to yamasina go yonyeza zasuni yongiye. Urumva? Iyo ngiye. Atiko ratangiranye. We burn tillsammans. None senta cyamubona. Men you see into honor. Kubera ko abantu babaye benshi. Rat en kyrkan har blivit stor. Suko tuba tubanga. Niko turemye nk'abantu. We are so so many. Umuntu ashobora kugira agaciro gake. Man can. Runaka yapfuye ni gitangaza se. Det är som att personen har inget värde. Men i Guds beräkningar. Igiceri kimwe gusa. Ett mynt. Yiteguye kutaruhuka. Han kommer inte vila. Han kommer inte vila. Han kommer städa. Han kommer sända predikanter. Han kommer sända profeter. Han vill alltid göra det goda. Så att du kan komma till honom. Han ska göra ett bröllop till dig. Han ska ge dig barn. Han ska välsigna dig även om du inte tror på honom. Så att han kan få ditt liv. Och det är det Jesus. Akomeza umugani wa kabiri re. Han sa en annan like. Akomeza umugani wa kabiri. Andra liknelse. Aravuga terega sindangije. Han sa yos. Ati hari umugabo umwe. The fans and man. Ngo akagira abahungu babiri. Som hade två söner. Ngo hanyuma umuto. Den yngste. Ntabwo nari impari. Jag var inte där som sagt. Ugiye mubyibuka sinari impari. Som sagt, jag var inte där. Nusoma birangirageza gusobanukira. Yo lese Bible of shake forstwa. Den yngste sonen. Umutwe wanje. I mina tankar. Afite 16. Han är kanske 16 år. Umutwe wanje ariko. I mina tankar. Jag tror han är typ 15-16. De som har byxor som är konstiga. Eller de, ni ser. De har en konstig fashion. Det är bara i mitten.
imisatsi yabo murayibona namwe. Ni se deras hår. Ni mureke turemo uyu musore ariko ni mureke turemo. Lotus skapa den här personen. Murabona imisatsi. Ni se deras hår. Hari minzira zijya kiruna nizimanuka kuri ino. Det finns vägar, det finns konstiga saker. Muramubona neza. Ni ser en sån person. Yavuga bagira ngo ni wenyine uriho kwisa. Och när han pratar det är som att han är ensam på jorden. Uwo musore agira imvugoye, agira imvugoye. Den här så den här Yavuze ikinyarwanda ntucyumva. Den här killen när han pratar kinyarwanda du kommer inte förstå. När han pratar svenska du förstår inte. Yavuze kwa mu Rwanda mbabwiye uko bavuga kuko ni Jag skulle säga till er hur de pratar i Rwanda. Ha gavuga ko babonye ibintu bavuga ko bariyotse. Det är som det är ett annat sätt att prata. Ibintu ntago babibona bo barabiyoka. Slangord tack. Bagira amaslang. De har slangord. Uramubona uwo musore. Ni ser såna här unga människor. Och han sa till sin pappa. Hey dad. Gamling. Ewan. Man, ngiye ndashaka kuva muri urugo man. Jag vill lämna det här huset, man. Ngiye ndashaka kuva muri urugo man. Jag vill lämna det här huset. Kubera iki se mwana wawe? Varför mitt barn? Ibintu bya hano ni zoham. Det här det är inte för mig. Ibintu bya hano ngiye ntago mbyemera man. Det här är inte för mig. Ewana mze. Gamling. Ibintu byanje man. Yeme mina saker. Makuma kumari yanje man. Yeme mina pengar. Ndashaka ubukaro maze nkoroke mze. Mze hatese ubukaro nubuki. Hatumva muze ndavuga amafaranga muze Jag pratar om pengar. Nago nari impari. Jag var inte där. Ndiho ndi imagine. Men jag kan tänka mig. Abose mwebwe ntimubaze. Vet ni inte vilka? Ntimubaze yo bageze mu rugo. Vet ni inte vilka? Ikibaranga bararya ntibahaga. De äter, de blir aldrig mätta. Ntibajya babizibuha, murabaze. De blir aldrig chocka. Ararjose arabishira hehe. De undrar du äter men vart går maten? Ntibajya banyurugo yo bageze muri cyo gihe ntibanyurugwa. De blir aldrig tillfredsställda. Bamenye ibyo wowe utazi. Och de vet saker som du inte vet. Murababona namwe. Ni vet vilka jag pratar om. Muze. Gamling. Mubukaro man. Yeme mina pengar. Ubukaro mwabwumvise ariko bwo. Yeme mina pengar. Mubukaro bwanje ngendi. So sense ko yego. Ahantu ngenda bana ntakigenda kabisa. There is a thing here for me. Ndashaka kujya kureba isi man. You will see Vardan. Muze haramwigenda. Okay. Papa nsa. Mwana wanje wigenda. Meet born go into. Wigenda isi tazakwica. Go into for Vardan ko fushtara. Ubiri Xavier man. Hey listen up papa. Ndashaka gukoroka muze. Ya will go near. Ndashaka gukoroka muze. Ya will into bahar. Muze hati ntakundi. Han sa okej. Ngo afata ibintu bye byose. Han tog alla sina rikedomar. Ngo abigabanyamo kabiri. Och delade det i två. Niko Bibiliya yatubwiye. So some Bible say. Ngo umwe muherezo umunani. Niyo mpamvu nakunzira ya version. Amuha umunani. Umunani ni héritage. Varje person fix it arv. Amuha héritage. Han fix it arv. Abigabanyabombi. Han delade det i två. Kurikira inkuru. Följ den här berättelsen. Eh, yamvanye mu France umva ntarayisomye neza. You come from Frankie Kepler. Kurikira inkuru. Lyssna noggrant. Muzengwa gabanyamo kangahe? Bingana. Han delade det i två. Amuhereza senkani. Han gav honom 50%. Senkani sigaye nayo ni usigaye mu rugo. Och de andra 50 som var kvar. Muzehe rero abona basaza bakunda kuvuga amakuru atarangira. Muze mwana wange rero nugera i Kigali ubwo nugera Stockholm. Gamli han började säga när du kommer till Stockholm. Isi rero mwana wange ibambidakurura. Du vet världen kommer dra dig. Uzi isi mwana wange. Försök skydda dig från. Jag vill att du ska vara försiktig. Men jag vill inte lyssna på det här. Skynda på. Du tar så mycket tid. Nacho mwana wanje uzabane n'Imana. Okay, låt Gud vara med dig. Uzabane nayo. Må Gud vara med dig. Uje wibuka busize. Och kom ihåg dem som är här. Mze peace, mze peace. Peace brorsan. Abaragurutse. Och han gick. Nakigeze Stockholm. Han kom till Stockholm. Murabiza ari hose bahara ababing. Ni vet det finns onda människor. Stockholm har abantu bakanuye. I Stockholm det finns människor som har. Cho kimwe na Paris barakanuye. So precis som i Paris deras ögon är öppna. Baba bakanuye kwirigara. Dome deras ögon är öppna. Babonumanutse tre. Dom ser en person som kommer från tåget. Bakabimenya ko ari bwa kiva Kiruna. Och de vet att personen kommer från Kiruna. Uyu ni umukuya kuya. Den här personen kommer från en by. Baba baramubonyere. Och de såg personen. Tujye kurgisi. Nu ska vi njuta av livet. Amafaranga ku mafaranga. Pengar efter pengar. Barara yabanarimpaza. Barara mutubiziniro. De såg på klubbar. Bakavinya mirambo bakajya mu biryogo. Från ett ställe till ett annat. Hano bwo ni hehera.
Varantuna zvakaja Husby. Från Valentina till Husby. Jag vet inte om. Barakoroka. De hade roligt, de spenderade pengar. Problemet är att ta slut snabbt. Ugirango bara ibs. Det är som att man har stulit det. Abatippe na vakaja omureba tumuturaje ntarashira tumurye tu. Och de sa han har fortfarande pengar, vi ska spendera hon. Abakobwa bo mumugi ntibagira isoni bacanye kumas. Och kvinnor från stan, de skäms inte. Bacanye kumas. De deras ögon är baramubyinisha umusore bayamuvanamo yose pe de tog alla hans pengar. Och nästa dag han tittade i fickan, det fanns ingenting. Han sa, vad ska jag göra? Och han ringde sina vänner. Ha kommande, ja, mamma frågar så ha kommande. Nå, nu måste du råga att teka. Se nu gärna man att tugura hanoni muchar. Och suviri wanjo kushakan. Vet du mina pengar har tagit slut. Kan du bjuda idag? Abadjam abadchao. Aldrig. Abadjam abadchao. Och vännerna lämnade honom. Det kan vara hur den är Marivera. Kunde Marivera ha chivungo när han var han träffade Marvella, en annan tjej. Bara jag var så hokan. De hade varit tillsammans i klubben. Marvella, hur mår du? Marivera mår jag har sagt hela tiden. Marvella sa. Jag pratar inte med en person. Jag pratar med någon som har pengar. Snälla, kan jag sova hos dig? Vi var tillsammans igår. Kan jag sova hos dig idag? Om du inte har pengar, du är ingenting. Och han sov ensam. Han sov ute två nätter. Och han var hungrig. Och han började äta mat som var ämnat till grisar. Mat som var för grisar. Och han fick inte det heller. För att det fanns hunger. Och han hade en dålig chef. Han var typ som en herde, men det var chefen som gav mat till grisarna. Du får vakta dem, men sen är det jag som kommer mata dem. Han satt där så att det som var kvar, så att han kunde ta det. Utan att chefen var där så att han kan ta maten ifrån honom. Ni vet barn som föddes i bra områden. För de som har bott i Burundi. Barn som har bott i bra områden. Barn som har bott i rika områden. De har inget tålamod. Jag har inget tålamod just nu. Din pappa är rik. Din pappa är vad? Om din pappa är rik, varför är du här? Jag kan inte åka hem. Hur ska jag möta min far? Hur ska jag bemöta honom? Vad ska jag säga till min store bror? Rika barn kan säga, vet du, vi åt kött hos oss. Vet du, hos oss vi har tre kylskåp. Och han pratade med svin. Och han tänkte en dag. Han tänkte. De åren jag har bott med min pappa. De åren jag har bott med min pappa. Jag vet han är barmhärtig. Han kan förlåta Reka mig. Jag ska stå upp och komma Yenda och gå till honom. Och jag ska be honom. Jag gjorde fem misstag. Fem stora misstag. Och lyssna här. Det första han gjorde. I deras tradition. Kirazira kikazirizwa nta muntu usaba umurage ise akiriho. Det är förbjudet att be om ett arv medans pappa lever. Bibeli iravuga ngo ntibishoboka ko umuntu abone umurage keretse uwa uraze yarapfuye. Man kan inte be om sitt arv om den som har arvet inte har det. Ibyo sizo bwiye se niho kuvuga ngo ndashaka kupfa. Det som att säga till sin pappa du är död. Icyaha cyambere yasize akoze rero. Och det första misstaget. Yasize yishe se mu bitekerezo. Det som att han dödade sin pappa i tanken. Yasize yishe se mu bitekerezo. Han dödade sin far i tanken. Uranyumva neza. Heard me. Icyaha cyakabiri. Och det andra. Yari yarafasha hazaza he hose. Han tog hela sin framtid. His future. Hans framtid. Ndavuga avenir. Jag pratar om hans framtid. Han hade spenderat hans framtid. Han hade förstört sin framtid. Kubera kumuragewe. För att arvet. Han hade spenderat hela arvet. Turi kujyana bavandimwe. Vi är tillsammans. Icyaha cya gatatu. Och det tredje. Icyaha cya gatatu. Det tredje han gjorde. Yarasigaranye kwicuza kutagira imbabazi. Han
regret. Han ångrade sig. Yarafite kwicuza. Han ångrade sig. Kudafite aho kugarukira. Och han visste inte hur han skulle få förlåtelse. För att i hans tankar. Yarabize kwasize yishese. Han visste att han hade dödat sin pappa. Ndamukurengo musaba imbabazi. Hur ska jag be om förlåtelse? Yasaga rufite kwicuza kutafite aho kugarukira. Det är som att han hade så mycket ånger i honom. Icakan. Och det fjärde. Societ ubgayo. Samhället. Yari yaramuciriye huiteka. Samhället hade dömt honom. Mnyemerera ikintu igira icyagatanu. Det här är det femte. Icakan. Det fjärde. Gusangira n'ingurube. Att äta med svin. Mucho w'abisiraheli. Att äta med grisar. Ari nawo w'abasilamu. I precis ingurube ni haram. Som muslimer och islam. Yari yari yanduje. Det är haram. Yari yari yanduje. Han hade syndat. Kuburya sanuwaciriwe witeka. Han hade syndat och det kändes. Kuburya tari umuntu kwire kwakirwa muri societe. Han skulle inte bli de skulle inte ta emot honom. Icyanyuma rero. Det sista. Societe nayo ubwe yari yaramuciye. Samhället hade dömt ut honom. Ibi byo ntiwabimenya kera kubanye umuco w'abisiraheli. Du kan inte förstå det här om du inte. Iyo bagora baye umwana wa om du är en person som ukagenda ukava muri societe. Om du lämnar samhället. Societe yarabimenyaga. Samhället visste. Iyo wagarukaga rero. Och när man kom tillbaka. Iyo wagarukaga. När man kom tillbaka. Unyumve neza. Umwe mu bagise umuryango wavuye mu dizo mwari mutuye hehe mbira umudugudu umwe hano. Nesberg. Fakata fatakoroshi. Shista. Nurugero wowe wari umwana w'icyara shista sibi se adubure shista hanyuma uragiye o du går någonstans iyo ugarutse rero na du kommer tillbaka unyumve neza lyssna nu umwe mu bantu bagize umudugudu wa shista and of them many who some buri shista abizi ko agiye ukoze nk'ibyo uyu mwana yakoze na don't vita du how you did du how you ngo yazanaga ikibindi dom kommen hin ikibindi kibisi men ngo akakikumenera imbere kubirenge o dom kasare framför dina fötter uyu wari umuco w'abisiraheli det var deras tradition akakikumenera kubirenge dom kasare på dina fötter iyo yabaga kikumeneye kubirenge ona dom yosho yabaga bivuga ngo ntuzongera kubabarirwa ukunda det som oss säger du kommer aldrig bli förlåten igen umvise ibyo habitanu yasiza koze bishuri dom fem synder han gjorde oh hallelujah amen hallelujah amen hari komateri biblike ntabwo ari ngewe ni komateri biblike this is a biblical commentary ngwise rero ise ngo hahandi yamusezereye yicaye there han sat buri musi yajyaga kuyicara ategereje umwana there han sat naha saw hedo sisit ba buri musi yahicara gategereje han sat avare dog of an ngo kubera icyo yahicara gategereje umwana oh varför gjorde han ngo yagiraga ngo hatazagira umutanga kamene ikibindi kandi atara mu mutanga so that ingen kan kasta akavuga tahari umwana wanjye azagaruka min son kanske kommer tillbaka hatazagira umuzamene ikibindi you will not that nonska hina ikaba birarangiye you will not that nonska hina fara ngo niyo mpamva mubonye ari kure na han såg honom ngo mubonye ari kure na han såg honom from longt amubonye ari kure han såg honom from longt rubebe yarabaye rubebe han cyo kirundi ndakugoye kabisa rubebe se muramwumva mayibobo han blev som en tigare namwe reba mayibo yagiye ari umuja muramubona uramubona think they at han was some an cool person ubundi iki kwere ku mukobwa ageze muri adolescence ni vete nk vinas en shay so mari pubertiat nda iki zamukubwira bose atavuye namwe mwibuke iyo ngira akazi na kagatatu man bara lägga till ett annat namn ett finare namn Aline Bella Aline Bella Adelaide Aurore Chelsea Mbega ugasanga nibahitwaga Nibalvera Malvi Isefra eta Marvela eska eta Marvi Abasore nabo rero O killar Abasore nabo killar Uko byagenda kose ahindura ingendo De ändra hur de går ahindura ingendo De ändra hur de går bara Baragenda ukagira ngo nyine arimo aratama De går det som att de dansar Isefra yamuherutse agenda kwakunda urabyumva Sin pappa kom ihåg hur han gick Ahazi byase han hade urumva yagendaga gutya han var abone yaragororotse nefte han såg att han gick rakt aragenda neza han gick rakt han var inte cool abone ati ni wa muhungu wanje cha damn son ni we it is damn son ni senga it is senga na yubusaza cyangwa ere mina ögon som är gamla eller abone ari cari kundabona ari Det ser ut som min son. Koyananutse se mwokabyara. Han har blivit så smal. Yara yapfuye ahagaze we. Han är så smal, han är så död. Och det gjorde honom. Atarabimenya neza. Innan han Gwarahaguruka ravuduka. Han stod upp och sprang. Gwariruka. Han sprang. Gwaramuhobera. Omfamnade. Umwana we yuzuye ipfunwe. Han var full Aranuka. Av smuts, han luktade. Aranuka. Han luktade. Kubera ko avuye mu ngurube. För att han har varit med grisen. Amazi yo gukaraba. Det finns inget vatten. Naherutse kwahindura imyenda. Han har inte ändrat kläder. Amerewe nabi. Han har inte bytt kläder. Pappa yanyegera ati.
Hur kan min pappa komma nära mig? Ni har alla fått barn. När ditt barn kommer och omfamnar dig. Det spelar ingen roll vart du kommer ifrån. Du tänker på hur du lyfter barnet, men du lyfter honom. Det finns inget barn som är färdigt med sig. Så pappan kollade inte på hur han var klädd. Avuga ati nkimubona ikintu cy'ambere muzehe mbabarira. Sonen hade sagt det första jag ska göra är att be om förlåtelse. Och han sa, nacumuye kuyo mwijuru. Pappa, jag har syndat. Cumura no kuri wowe. Jag har syndat. None mbabarira. För mot Gud och mot dig. Checheka. Säg ingenting mer. Jo, du är smal. Vad har hänt med ditt hår? Varför ser du ut så där? Och mitt barn. Halleluja! Halleluja! Amen. Halleluja! Han blev han började gråta och tyckte synd om sin son. Jag har saknat dig. Jag har saknat dig, min son. Vi har inte, vi visste inte vart du var. Vi skrattar inte längre. Vi hade saknat dig. Och barnet sa, jag syndat. Nej, du har inte syndat. Och tjänare kom. Tjänare som var där kom. Och pappan skämdes. De ska inte se mitt barn så här. De ska inte se mitt barn så här. Spring och hämta en fin klänning. Spring och hämta en fin klänning. Och en kalv. Så att han kan, så att vi kan äta kött. Det här är en person som har svikit sin far. En person som har svikit sin pappa. Som hade dödat sin pappa. Jo, se på dina skor. Du har inga skor. Du har inte ens skor längre. Hämta skor på honom. Klä på honom. Och när barnet duschade. Medan han tvättade sig. Pappan fixade en fest. Och det fanns en kör där. Han gjorde tre saker. Tre saker han gjorde. Det första. Iyo bavuze ikanzu. När de pratar om en klänning andligt. Den pratar om helighet. Han sa, jag vet inte vart jag ska börja för att be om förlåtelse. Men hans pappa ville klä honom i helighet. Jag är en syndare. Men min pappa ser helighet. Han hade förberett färdigheter. I all smuts. I all ondska. Pappa jag mubiki iki. Pappa hade förberett gukiranuka färdigheter. Kubonerwa ubuntu kudatuka mu mirimo tudakwiriye. Som inte kommer från gärningar, som inte, vi är inte värdiga. Icyakabiri. Och det andra. Muzana impeta tumwambike ku rutoki. Hämta en ring. Impeta cyari kimenyetse ngo subira mu isesa. Och ringen betyder att man ska subira mu murage. Come tillbaka i alliance. Nawe wemerewe kuragwa. Come tillbaka i alliance. Nubwo ibyo naguhaye wabyangije. Even om du har spendiert. Usubije mu murage. Du får alltså. Umuraga ubugingo buhoraho. Du är en alliance. Imigisha yose ni yawe. Wala velsina te. För att jag finns. Kom tillbaka. Och det tredje. Hämta skor för evangeliet. De här skorna. Det är evangeliet. Och vad säger goda nyheter? Den talar om hopp. Den talar om hopp. Ett evigt liv. Och det tredje. Fjärde. Ge honom mat så han kan bli mätt. Han sa, jag är livets bröd. Alla som äter av mig ska få evigt liv. Och jag säger till er, mina bröder. De pratar om du och mig. De pratar om dig och mig. Vi vet hur vi har levt i världen. Hur vi har tillfredsställt vår kött. Vi har tillfredsställt vår förlust. Vad vi har gjort. Och vi lämnade fadern. Och det är som att döda vår fader. Det är som att vi har korsfäst honom. Han korsfästes på grund av våra synder. Det är inte spikar som höll fast Kristus vid korset. Men hans kärlek, det är det som höll fast vid honom. Han kunde rädda sig själv. Men han väntar fortfarande på honom. Har du gett ditt liv till Jesus? Du har gett ditt problem idag. Den här rösten kommer inte tillbaka.
Fader, prata genom mig. Ngo, ngwino, ngo, ubugingo, och han säger dig, kom, du ska få ett evigt liv. Jag räknar inte dina synder. Jag ser inte på dina synder. Jag väntar på dig, jag älskar ngwino, dig. Ngo, ubugingo, kom tillbaka så kan du få evigt ngwino, liv. Ngo, ubugingo, kom så ska du få ett evigt liv. Ndakubaza, wari waha Yesu ubuzima bwawe. Har du gett ditt liv till Jesus? Umutima munda ngo uvuge ngo rekanje kwa data mubwire nti. Har du tänkt om, låt mig gå tillbaka till min far. Jag har syndat mot dig. Narinejeje muri byose. Jag har tillfredsställt. Sinigeze nita ku mwana wawe Yesu. Jag gjorde allt jag tyckte var roligt. Jag brydde mig inte om uyu munsi numvise inkuru nziza. Men jag har hört en god nyhet idag. Yuko wampfiriye. Att du har dött för mig. Ukanzukira. Att du uppstod för mig. Ukaba untegereje nubu. Och du väntar på mig. Ni om han vutapfuye nshuti yanjye. Det är därför du dog inte. Nu kugira ngo Imana ibone kuguhikanzu yo gukiranuka. Det är för att Gud vill ge dig en klänning av rättfärdighet. Nu kugira ngo Imana iguhikanzu ikubareho gukiranuka kudakwiriye. Gud vill räkna dig som en rättfärdig person. Kandi gusubize mu isezerano ry'ubugingo buhoraho. Man vill att du ska komma tillbaka i urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya kabiri umurongo wa 25. Första Johannes brevet kapitel. Haranditse ngo irindi ryo sezerano yadusezeranije mu bugingo buhoraho. Här är det löfte han har gett oss att leva ett evigt liv. Irindi ryo sezerano yadusezeranije. Här är det ett löfte vi har fått. N'ubugingo buhoraho. Ett evigt liv. Wari waha Yesu ubuzima bwawe. Har du gett ditt liv till Jesus? Ndagusabye nshuti yanjye. Oya bere imi. Aka kanya ntikagucike. Missa inte det här. Uvuga yego ku rukundo rwe. Om du säger ja till sin kärlek. Humura arakureba guhindukiriye. Och han kommer vända sig. Arakureba ngo ndashaka kuguha ubugingo buhoraho. Han kommer säga jag vill ge dig ett evigt liv. Ndashaka kuguha ubugingo buhoraho. Jag vill ge dig ett evigt liv. Niba utarakira Yesu. Om du inte har tagit emot Jesus. Ndagusabye rambura ikiganza duhe Yesu. Jag ska be att stå att lyfta din hand. Ndagusabye rambura ikiganza wehe Yesu. Jag ska be att lyfta upp din hand så att du kan ta emot honom. Imana ibahe umugisha. Gud välsigne dig. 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 Niba utaraha Yesu ubuzima. Om du inte har gett ditt liv Yesus. Ndagusabye rambura ikiganza cyawe. Gud, du ska lyfta din hand. Uyu munsi ntuzibagirana. Och du ska inte glömma den här dagen. Ntuzicuza n'umunsi. Du ska inte ångra dig. Ha Yesu ubuzima bwawe. Ye ditt liv till Jesus. Karibu muvani mwino. Välkommen. Välkommen fram. Yesu aguha umugisha. Gud välsigne dig. Yesu aguha umugisha. Ndagutegereje nawe. Ntabwo ndi kuvuga ko uba mu idini. Det är inte att vara i en religion. Jag ska inte be dig att be i den här församlingen. Du kan vara en... Man kan bara bli van vid Guds saker. Och man kanske ser där man ber som rådgivare. Men du vet att du kanske inte har gett ditt liv till Jesus. Det finns en nyhet som är viktigare än alla andra. Och Fadern väntar på dig. Han väntar på dig. N'urukundo rwinshi. Med så mycket kärlek. Data aragutegereje. Han väntar på dig. Data aragutegereje. Han väntar på dig. Imana ibahe umugisha. Gud välsigne er. Reka mbasabe duhaguruke. Jag ska be er att stå upp. Duhe Yesu ubuzima. Uyu muvandimwe Yesu aguha umugisha. Må Gud välsigna dig. Sinzi ururimi yumva urwo ari rwo. Jag vet inte vilket språk. Reka sabe pastor rero dufashe kwa yireruga. Jag ska be mina sema kidogo kidogo. Jag ska be pastor att hjälpa oss med swahili. Kwakira Yesu. Men vi kommer att säga så här. Du kommer att repetera samma ord som jag säger. Baba katika jina la Yesu. Nakuja mbele zako. Unipokee tena. Nimeenda huko nikakuacha wewe. Hivi kama tena mtoto wako nimerudia. Nipokee baba. Na unipe tena raha yako. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba tena nipokelewe. Ndani ya nyumba ya baba. Asante kwa kunipokea. Asante tena baba kwa kunipokea na kwa kuitwa mwana wako tena leo na hata milele katika jina la Yesu Kristo amen amen Imana ibahe umugisha umurimo n'uwabashumba ndibaza ko atari bugende mu yego asante Imana ibahe umugisha mbere ya byose
Låt oss klappa händer för Herren. Han som tog emot oss när vi var unga. Han som tog emot oss när vi var unga. Han som tog emot oss när vi var fulla. När vi hade förstört vår framtid. Vi hade spenderat. Och han gav oss vårt arv. Välsigne er, ni kan sätta er. Jag har bara några minuter kvar. Jag ska be er att ge mig några minuter till. Är det okej? Har ni lämnat kycklingar i ugnen? Kommer ni ihåg vad vi pratade om? Kommer ni ihåg vad vi pratade om? Pappan blev glad. Pappan blev glad. Och alla tjänare fick semester. Det är en fest som har aldrig förberetts innan. Det här var en rik person. Förstår ni det här? De hade fixat allting. Iyo biza kubahanga muhamagare kampane kanaka. Ring det här företaget. Tuzanira matent. De ska hämta tält. Muhamagare kanaka. Ring det här företaget. Catering irakorwa na mama kanaka. De ska göra catering. Baba baratets. Och de lagade mat. Bamanu yakayoga. De hade bamanu ibintu kanaka. De hade allt möjligt. Ibiro biratangire. Och de hade en fest. Barimo barabyina. Och de dansade. Sinari impari. Jag var inte där. Murabyibuka neza? Ni kommer ihåg. Ntabwo nari impari. Jag var inte där. Jewe inkuru ndayikina kuko bibiliya sinyisoma gusa. Jag läser inte bara bibeln. Ngerageza kwinjira mu mutima wa När jag läser Bibel, min son brukar fråga, varför skrattar du? Och min pappa och min son säger, jag tycker inte det är så roligt. Men jag tycker det finns roliga saker. Det finns roliga saker i Bibel. Det är så. Jag läser Bibel och jag blir glad. Jag var inte där som sagt. Men jag är som en skådespelare. Så de var glada. Och våra tjänare hade vissa namn. Det fanns, de hade roliga namn. En av tjänarna hade en öl i handen. Det var länge sedan. De hade en flaska. De var jätteglada. Och pappan sa, ät. Allt ni inte har ätit på länge, ät. Jag vill ha lite vin. Hur smakar vinet? Du får allt. Kom ihåg festen. Det är en fest för att fira någon som hade förlorat. Någon som lämnade oss i förlust. Men nu pappan spenderar ännu mer. På grund av hans kärlek. Och han hade sin flaska. Men jag var inte där. Och han började dansa. Jag var inte där. Jag lovar, jag var inte där. Du hör att jag har gamla låtar. Jag vet inte vad som är inne nu. Jerusalem. Han hade många låtar. Och drack och dansade. Ni vet vad jag pratar om. De dansade, de var jätteglada. Ni vet vilka jag pratar om. De var glada. Och brodern kom. Äldste sonen kom från fältet. Och han sa, okej. Vad har hänt hos min pappa? Vad har hänt hos Serukiza? Han sa, vad har hänt hos grannen? Han trodde det var inte hos dem. Vad har hänt hos grannen? Har de en födelsedag utan att bjuda oss? Han tänkte, det är inte hos grannen. Det känns som att det är hos Senga. Vad har hänt hos oss? Istället för att komma direkt. Han gick till köket. Och han ropade på en kännare. Kazovi! Du. Kazoviu. Du. Kazoviu. Kazoviu. Ubwo ni wabo. Det är hos dem. Kwabo. Det är hos dem. Kazoviu. Han ropade på tjänare. Pappa, we sirivu. Det var hos sin pappa. Det var hos sin pappa. Kom. Kazoviu na mure. Wani inde. Nawe ngwino baguhe. Du också kom, de ska ge dig lite. Zirahari. Zirahari. Det finns, vet du. Uwabwira ninde ni samuragwa. Och han pratade om. Uwabwira ni nyiribintu. Han pratade om en arving.
Kazi ovyo sinu kuna rebi ati, grandfrere, ni wawe. Han sa, brorsan, är det du som är här? Kutinjira. Men kom in. Ninjira. Jag kan inte komma in. Se. Vad är det som har hänt här? Kom asazi havaichi. Varför finns det en stor fest här? Ni wawe utabimenye. Är det bara du som inte vet? Men lille brodern har kommit tillbaka. Petit frère yaje. Din lille bror har kommit. Han har kommit hem. Petit frère. Din lillebror. Ni utumye mwanyoye. Är det därför ni festar så här? Rabona hari abantu bagira umuka nkuwa Yuda. Vet du, det finns vissa människor som är som Juda. De har Judas ande. De kollar på allt som spenderas. Juda ngo yabonye amavuta ameneka hita avuga ati aya yagurwa tuwasa direkt. Juda såg när de smorde någon, han sa det här kan kosta 300. Hari abantu bagira umuka nkuwa Yuda. Det finns människor som är så där. Abonye inzoga ravuga ati zinzo. När de ser alkohol så niba ari macho buhaje nk'ibihumbi 10. De har sagt att spendera 10,000. Akugira ngo neserwe ari mu mibare. Och istället för att glädje sig. Han räknade pengar. Karibu. Alla sa kom in. Han sa nej. Rufa på min pappa. Muze herena waraz. Och farsan kom. Muhungu wanjye ati handa. Ndibaza kwishimagara. Han sa det är min son som är här. Han är också glad. Han är säkert glad. Lillebrorsan är här. Han blev ati uyoche. Han sa, Oche, kom. Nej. Han blev jätteså arg. Muze. Farsan. Vad är det som har hänt? Din lillebror har kommit. Vem? Säg den idioten. Du kan inte jämföra honom med mig. Säg en prostituerad. Men han är din lillebror. Nej. Jag har tjänat dig alla dessa år. Du har inte ens gett mig ett litet får. Jag ser till er, människor från Rwanda och Burundi, ibland ni tänker lite smått. Ni får säga till om jag ljuger. När en person från Rwanda köper ett hus, det är som ett litet hus. Man köper ett stort hus, men man säger jag har köpt ett litet hus. Han har köpt en stor, en ny bil. De säger, Gud har gett mig transport. Gud har gett mig en liten bil. Det är inte där att tänka smått. Låt mig fortsätta. Så eftersom han tänkte smått. Han sa inte ens. Han sa ett litet hår. Jag fick inte ens någonting som inte, ett litet djur som inte ens kan få barn. Men den här idioten kommer hem och du är glädjer dig. Och fadern kände sig hopplös. Han kände sig svag i knäna. Han sa min son. Jag har tjänat dig alla dessa år. Du har inte ens gett mig ett litet får. Min son. Burjugira ngo isano ryanje nawe rishingiye kubyukora. Tror du att min relation är baserad på vad du gör? Och det är därför du är arg. Även han som har svikit mig, jag älskar honom fortfarande. Jag älskar inte dig på grund av dina gärningar. Och det andra. Eftersom du tror att du är en tjänare. Du glömde att allt vi äger här tillhör dig. Och du är bara... Du sörjer på grund av en kalv. None se kumbazaga sekurume wigeze ufata n'ikimasa ngo ndakarenge. Har du tagit någonting och jag blev arg? Umvira isinkuru yanjye ahirangira. Och lyssna där min berättelse. Dufite abantu batakaye mu buryo bubi. Vi har människor som har gått förlorade. Dufite abana bibiri arabatakaye hans. Vi har förlorade barn där ute. Dufite nabana bibiri arabatakariye mu. Vi har förlorade barn här inne i huset. Muranyumvise. Nibyo koko ntibigeze bagenda. De är fortfarande kvar. Muri korari barazinduka. I kören de kommer tidigt. Bajya bakora isuku itwe byo dutashye. De städar kyrkan när vi åker hem. Barateka nta kibazo. De lagar mat. Ariko mu mitekerereze ya. Men i deras tankar. Iteka ryose bibona nk'abakozi. De ser sig själva som tjänare. Ntibarigera biyumva ko ari abana. De förstår inte att de är barn. Ntibarigera biyumva ko ari abana. De förstår inte att de är barn hemma. Ibi mvuze birakomeye. Och det här är jätteviktigt. Ndabizi mfite no gushidikanya kutabyumvise. Utan tvekan.
jag tror inte det var för sure. Jag vill att du ska tänka om. Hur ser du dig själv? Hur ser du på Gud? För jag har varit med om det här. Jag har varit med om det här tidigare. Jag har varit med om det här. Annars hade jag inte sagt detta. Ni hörde, jag sjunger dåligt, men jag var med i en kör. Och vi sprang, vi skyndade oss. Och efter 5 minuter. Jag vet inte vad det står. Det står inte i Bibeln. Ni vet inte om ni har också hört det. Att det finns en ängel som skriver som skriver en lista på dem som är här, som är här i tid. Så de som kommer sen, de kommer i onödan. Och man kände, jag ska bara sjunga, men i himlen de har en lista på dem som är där. Det finns redan en rapport i himlen. I himlen, jag står inte där. Och man sjöng, man var arg. Sänga, kan du sjunga den låten? Man sjöng låten, man tänkte, i himlen, det kommer inte räknas. Har det hänt för er också? Är jag ensam? Du har kanske fastat hela dagen. Jag vet inte om det har hänt för er också. Man kan känna hunger, man börjar känna det i ryggen. Och hunger gör att man blir arg. Och det här är vetenskapligt prövat. Och du börjar känna att du är arg. Du är jättearg. Och drick lite vatten. Du kanske fastar dig i 3 dagar eftersom du känner dig så hungrig. Du tar ett glas vatten och man ser att allt är förstört. Har ni inte varit med om detta? Det känns som att du är en kännare. Det känns som att du ser dig själv som en kännare. För att om jag inte hade varit med om detta, jag hade inte kommit med en god nyhet idag. Och jag säger till dig, jag var i en bön i 40 dagar. Och vi hade ett möte jag ska inte säga hennes namn. Och personen sa, idag vi var verkligen hungriga, det var illa. Kände ni samma sak? Det var väldigt dåligt, det var illa idag. Runt 1:00. Jag straffade min hunger. Och vi bara, aha, okej, vad använder du? Vad använder du för att straffa din hunger? Jag var så hungrig. Jag kände att jag var nära att dö. Så jag tog ett glas mjölk. Och jag kände att hungern försvann. Men jag var verkligen... Och runt 3:00 blev det. Jag gjorde en omelett. Och han sa det till pastorn. Och jag skrattade. För jag såg hennes hjärta. Hon pratade med pastorer. Jag kände att även i himlen, de skrattar också. Det är bra att fasta. Det är bra att fasta. Och hungern gör ont. Det finns några amerikaner som kom till Kigali. Och en av dem sa, ge mig dina bördor, jag har bön imorgon. De sa, vi kan be tillsammans. Vi kan be tillsammans. Och han gav honom bördor. Och runt 11:00. Han såg att han började ta en kopp kaffe. Har du glömt att vi är i bön? Nej. Men varför äter du? Jag fastade frukost bara. Min fasta, det var bara frukosten. Så mina bröder, Gud älskar oss. Det är bra att fasta. Börja så som du kan. Börja med en dag där. Och kom ihåg att det du gör, det är inte för att du ska vara värdig inför Gud, men det är för att du är värdig inför Gud.
Ntabwo ugiye kwiriza ngo ukunde ugire icyuba. Det är inte för att du ska bli någonting. Ahubwo kuko wakibaye. Men du är redan någonting. Egera Yesu gusa. Så kom nära Jesus. Umubwire ngo ndagukunda kuruta ibyo kurya. Och säg till honom, jag älskar dig mer än mat. Jag älskar dig mer än mat. Kuko wangize uwawe. För att du tillhör. Ntabwo ari ukugira ngo ukunde ugire icyuba. Det är inte för att du ska bli någonting. Ingora ni rutsindi rero. Ntabwo ari abatakariye hanze. Det är inte de som har. Suriya muvandimwe, urabona ko byoroshye. Problemet är inte de som är förlorade där. Yakira urukundo rwa papa. För de, för han kan ta emot sitt far. Men vi som är här inne, när vi dör här inne, vet du en kristen som är död i anden? De har fem saker som är dåliga. Fem dåliga saker. Kommer ni ihåg det vi pratade om först? Det vi pratade om, person som har gått förlorat ute. Eller som har gått vilse. Men det finns människor som går vilse även i huset. Det första. Vi tänker som habagaragu. De tänker sig som kännare. Ategereza feva kumana. De förväntar sig. Kuberu kuwe yumva mes. De förväntar sig att ta emot Guds favör. Beroende på hur de mår. Det är kristna som agerar enligt hur de känner sig. Eftersom jag har bett 3 dagar. Yes, agenda. Om Jesus kommer idag, vi ska gå tillsammans. Tanze, de här dagarna jag har offrat mig själv. Jag väntar på Guds välsignelse. Så de tror bara för att de har offrat någonting. Så för att kunna ge någonting till kyrkan, de måste räkna. Imibare de måste göra beräkningar. Nuguhindura gutanga bankirambere. Uranyumvise? Bankirambere murayizi? Muri macyawe murango ngo zana Yesu azakungukira urumva ni imibara bamwe de som ye och du ska få mer uranyumva neza kandi biroroshye ndazumbira niba mbese nuko bameze yibuge ngo imana ngo urashaka kubyara ngo uyu mwaka tanga vill du ha barn idag ge dina pengar jag ska öppna imana itanga izakungukira gutanga bizana umugisha kurutago mbega kuri we arashoye ntabwo atanze so for personen det som att de säljer någonting nuko batekereza de investerar i något kubera iki varför tänker de så merite kuri bo blessing kuri bo ni merite ntagategereza umugisha ategereza igihembo man väntar inte på välsignelse man förtjänar umutwe ni umukozi att man tänker som en kännare. Umutindi umugaragu. Man känner sig som en kännare. Ngiye ngambira abantu. Och jag brukar säga. Abo tubwira gutanga. De vi ser till. Nabahawe. Vi ser till de som har fått att ge. Ndagusabye ntugatanga. Om du inte har, ge inte. Mwijuru no mwisi ntawukugaye. I himlen och jorden ingen kommer se ner på dig. Imana ntishobora kugusaba igitaguhaye. För att Gud kan inte fråga att du ska ge någonting som du inte har fått. Ibyo mvuze murabyumvise. Niba ntacyo yaguhaye. Om han inte har gett dig någonting. Wigira icyo yihereza. Ye inte något. Hari umuvandimwe ukunda kuvuga ngo tujye dutanga ituro ko tubi Kigali. Det finns någon som brukar säga låt oss offra till Kigali. Urumva yavuye hakurya y'ishyamba cyangwa ngo. Kigali. Yareba kugera i Kigali akavuga ati mureke dutanga ituro kuba twarageze i Kigali. Oh han saw låt oss ye and collect for that. Mwebwe iyo mbarebye hano mwebwe. Nayo se ko yego tanga ituro ko muri Sweden mwebwe. Ni bude oxo ye and collect for that ni bude Sweden. Yo nyine kwa muri Sweden mwebwe. Bara for that ni ari Sverige so bure ni. Usikuru bene wanyu babarakariye. Vet ni hur era bröder må dåligt. Iyo nkuru rayi bafite musikuru babarakariye. Vet ni hur de må dåligt. Ya bindi mwirwa mwiyemera aho mwifotoza imbere za Bentley. Murabona za Mercedes. Nani ni top builder framför fina bilar. Si yawe. Det är inte din bil. Och du visar din bror. Har du sett mig? Och de tror att du är... Han har fått allt. De tror att ni är rika. Och ni lurar dem att ni är ärliga också. Det är okej. Okay. Men ni har kommit från oss på en ställe. Har du inget jobb? Har du inte någonting? Du tar emot någonting och Gud vill inte ha. Så tro inte att du ska köpa Guds favör. Ge mig bland det lilla du har fått. Ge dig med ett glatt hjärta. Och det andra. Agaciro kabo kari mu byo bakora si cyo bari cyo. Deras värde är baserat på vad de gör, inte vilka de är. Yumva fita agaciro gusa. De känner att de har ett värde. Kubera ibyo akora. På grund av deras gärningar. Ntabwo ari kubera icyo ari cyo. Inte på grund av vilka de är. Abakristo baragora. Och det är svårt. Nikimenyimenye ntibaguma mu sengero. Och problemet är att de kommer inte stanna i församlingen. Azahana kat yari umusore araza katwe impressiona hariya muri kora. De kommer till exempel och bavuga ngo tugiye gusirimba. De säger vi ska dansa. Amaguru akayageza kugira ngo tubone kwa kwiriye umurimo. Och han dansar här uppe.
hans fötter är här uppe. Jag rimba, har jag nu varit min egen nångan, jag blir sett så nångan var nu bara hindur inte rimbo kvir. Jag gillar inte människor som ändrar en låt. Vad hindur inte rimbo gända ni är ta ho, jag ber dig ubu, kulla mot kvämmeze. Jesus ni weni, chamo. Jag gillar inte människor som försöker imponera andra och ändra hur en låt går. Ni vet vilka det är. Det är en enkel låt, men du försöker komplicera till det. Du försöker ändra melodin. Och jag vill... När en person säger att man inte ger... När man ser att, när en person säger att du inte ger henne eller honom... ett värde de går. Nu ska jag säga något. De kan säga en gudstjänare kan inte gå igen. Agaciro kacu kari mu bintu. I en sån här bil. Wabyumvise? Agaciro che gatakara uko kabonye gatakaza agaciro kuko ntabwo kari mu cyaricyo kari mu byo akora cyangwa afite. Det som att personen tappar sitt värde på grund av det den gör, inte det den är. Abo bantu amavuta bahora meneka. Och deras smörjelser rinner ut hela tiden. Jag kan inte prata med de här barnen. Min olja kommer spillas. Jag kan inte spilla min olja. Gud välsigna er. Vet du, du kan vara i Frankrike. Du pratar med en person. Ni skrattar, ni har roligt. Ni kommer i kyrkan, ni pratar. Och när den kommer in i kyrkan. De blir som en helt annan person. Och jag brukar fråga, vad händer med dig? Du pratar det, varför är du så nu? Det är som att nu han är en gudstjänare. Hur? Ni får titta på mig, ni får kolla på mig noggrant. Jag ändras inte. Om jag försöker spela viktig, om jag äter med dig eller om jag pratar med dig, det är väl okej. Jag brukar äta som vanligt. De säger, pappa ska inte äta när man tittar på dig. Har jag stulit maten? Din smörjelse, du får inte spilla din olja eller din smörjelse. Låt oss fortsätta. Bahora barushye. De är alltid trötta. Kuko bashaka gushimwa n'Imana bivuye mu miruho ntibajya baruhuka. De är alltid trötta för att de vill aldrig. De är alltid trötta. Ubu Kristo bwababereye umutwaro. Det är som en börda att vara kristen. Kubera ko bo ntibaruhuka byose bishingira kubyo bakoze n'ibyo bageze. De vill inte, allt är baserat på deras gärningar. Ntibagira imbabazi rero. De har ingen förlåtelse. Ntibagira imbabazi. De har ingen förlåtelse. N'urukundo. Och de har ingen kärlek. Niyo mpamvu rekicyo ngifatanye n'icyanyu bahora ni shari. De är alltid svartsjuka. Bahora ni shari. De är alltid svartsjuka. Ni babandi bavuga ngo ariko kwere kiba pagani bagubwa neza. Varför må de som inte tror på Gud? Uzasanga bavuga ngo urandi bwakinjira mu rusengero none bamuhaye imirimo. Kola de fasha na pushine komiri ni shirika. Ariko mana uri yakijwe jo bundi none ararongo. Me han foleda i shirika. Ariko mana ngewe nagukuri iki gituma utangira gukira. Herre, jag har gjort allting. Varför blir jag välsignad? Amasengesho yangira yumva mana. Hör du mina böner? Ariko ngewe nagucumuye iki mana? Har jag syndat mot dig? Yashaka gusaka bimana ayibutsa ngo mwibutse Imana imirimo ngo mwibutse Imana yo mwiyirije nuko uribaza ko ari amasengesho yagira agaciro ku rutupfu rwa Yesu. Truni att bönen kommer bli ännu mer. Ni måste känna att jag lägger till imbere i mig. Kommer få mer vikt. Kuru tru frugumana. Mer än Jesu död. Ni vill jag kocka mina ibutimirimo. Absolut. Ari kumirimo ni vill kani jag kvarewe mumana wa. Men han kommer ihåg gärningar som du. Kumer rumana wa yoni ufita agaciro kurenza ibindi. För att hans barn är mer värd. Wanyu bise nshuti yanjye. Ni wibona ibi bintu bitanu nkubwiye. De här fem sakerna. Uzamenye ngo natakariye munsu. När du upplever de här fem sakerna. Natakariye munsu. Förstå att du är förlorad. Ndi umwana w'ikera watakariye munsu. Du är den förlorade sonen. Nazimiriye munsu. Hemma. Ukibona mishari muvandimwe. Om du ser en svartsjuka i dig. Ukibona mishari. Om du känner svartsjuka i dig. Ukabura urukundo rw'abanyabyaha. Om du saknar kärlek för de synder. Ukagirira ishari abandi. Om du är svartsjuk. Hena abantu bagira umvirize ukuntu agira ishari. Och det finns människor som är svartsjuka. Ntago bivuga nk'ishari ariko. Men de ser inte det som är svartsjuka. De ser pastorn stödjer synder. Urabona ungewe umushumba ubundi kimuranga ni umubyeyi ugira imbabazi. En pastor måste vara någon som är omtänksam. Vi ser att någon har varit legat. Yanatwisa akabyara. Någon har fått barn utan att vara gift. Murabizi ukuntu twebwe tumuvuga. Och ni vet hur vi brukar prata om en sån person. Vet ni inte det? Tumuvuga dute? Hur, vad säger vi? Ndabibibutsa. Vad säger vi? Uva hano ukajya Valentuna. Du lämnar här och du åker till Valentuna. Du ska åka till Marvella. Vad fan din? Marvella. Min bror, vet du? Vad är ni menar?
Vet du? Vet du vad som hände med Rachel? Hon är gravid. Vi ser ingenting. Det är ingen som vet. Men hon är gravid. Tre månader. Så som att du är pappan. Tre månader. Men vi ska be. Vi ska be för henne. De ska be för henne. Men jag tyckte hon var lite konstig. Ser du hur hon var? Och de ber, men de pratar. Ser du hur hon är? Den här kvinnan, hon är farlig. Men de bad. När Gud ser det som ska flyga, han kapar av vingarna. Den här kvinnan, hon var redo att ta allas män. Tack Gud, nu hon ska bli ödmjuk. Nu jag ska hem. Och det här var deras bön. Ljuger jag? Det är så vi ber. Och sen står vi upp och går hem. Och efter ett år, Rachel ödmjukar sig själv, kommer till pastor i all skam, med mycket skam, med hopplöshet. Kommer jag gifta mig? Är det någon som kommer ta emot mig? Kommer ni höra, kommer ni lyssna på min kyrka? Och när hon hör dessa ord, hon gråter. Och när hon hör dessa ord, hon gråter. Och pastorn med sitt hjärta. Pastorns hjärta säger, det är hon du ska ta hand om mer än andra. Så pastorn säger, kom tillbaka till worship-teamen. Och Rachel, tack och lov, hon sjunger jättebra. Och hör här. Jag har lämnat församlingen för att de stödjer synder. De vet inte hur de ska straffa syndare. Och hon har hon lämnar och säger hon är mer helig. Och det är det vi gör i församlingen. Problemet är vi är förlorade hemma hos oss. Vi har gått filse hemma. Och jag tror utan tvekan att heligande har pratat med dig. Må Gud röra dig och inte kan komma åt. Må Gud påminna er att ni är Guds barn. Och nästa gång när jag kommer tillbaka jag ska prata om bön. För jag har inte ens börjat. Jag har inte pratat om det i sanningen. Jag pratar om hur det är att vara Guds barn. Att vara Guds barn. När du är Guds barn, det är då du kan be till Fadern. För Gud vill att dessa människor ska tillbe honom. De som är förlorade hemma. Jag ska säga till er någonting som oroar mig. Någonting som oroar mig. När jag inte mår bra med min fru. När det finns konflikter mellan jag och min fru. Jag kommer ihåg ett ord som Petrus sa. Ta hand om era fruar. Så att era böner inte har ett fel. Så att era böner har inga hinder. Jag ska säga det nästa gång. Jag ska säga till er hur många män förstörs på grund av sorg som finns i deras fruar. Problemet är inte de här tre dagar du fastar. Det är inte att du ska fasta tre dagar. Det viktigaste är att det är sanningen och i ande. Mbere yuko Yesu yaravuze. Och Jesus har sagt. Ariko ndi kubaryo hemwe mva bibishye mwebwe. Tycker ni att det här är tråkigt? Jag har gått över tiden. Men säg att jag är befriad bara. Är jag befriad? Jag ska säga bara en sista grej. När du ger ditt offer, din kollekt. Jag har inte gått över tiden. Har jag gått över tiden? Han har använt 30 minuter och jag använder 30 minuter. Men då får ni få fråga tolken sen. Aha. Umbuko. Umbuko bibiri yivuga. Ngo nujyane ituro ryawe. Na du ye din collect. Nujyane ituro ryawe. Na du ye din collect. Ngo munzira ukiri munzira. Na du epo veg. Ngo kahibukira ko hari ufite icyo mupfa. Odu komi hoga du er. Ngo uyo turubanza uri sigye. Adu ha broket me nogo. Ugenze mu kiranure nukurega. Adu ari conflict me nogo. Ngo tibaka. Imana ubwayo ni ibivu. Ofushuna re me da ha pushuna. Ntabwo nzigira shima ituro ryawe.
Jag kan inte ta emot din offer. Vi pratar inte om pengar. Ni amasengesho yawe. Vi pratar om bönen. Ni amashimwe yawe. Vi pratar om dina tacksägelser. Ni bya byifuzo bya. Vi pratar om dina böner. Så innan du ber. Mbere yo kwiriza ubusa. Innan du fastar. Mbere y'ibyo byose. Innan allt. Banza usengere mu kuri. Be i ande i sanning. Och vad säger sanningen? Igituro ryawe. Lämna ditt offer först. Och återförena dig själv först. Kandi ukurega ntari kurega. Den som du är konflikt. Ukurega ntari kure. Och han är inte långt. Det är din fru. Det är din man. Det är ditt barn. Vet du hur man kan se ett hem som inte har ett liv? De kan inte be tillsammans. De kan inte be tillsammans. Och en man kan inte heller be framför sin fru. För att sin fru kommer säga, du tror du är helig. Ndabesha yuge yag numugore yagiye gusenga yigira ku ruhanda akajya mwima ata mwami imana ona frågan går och be hon säger själv i sin lilla hörna herre min fader lite tyst du hör mig låt min man vara inama yange rero banza usaba imbabazi wo nguvu mitt råd är att du ska be om förlåtelse först usaba imbabazi abana bawe be om förlåtelse till dina barn harabagabo niyo wabica det finns män du kan döda dem niyo wabica gör allt du vill okej ngo usaba imbabazi yagura ibitkwembe byo ni bigikora ariko men de kommer aldrig be om förlåtelse heller att köpa kläder till dig de kommer med lite kläder och lämna en liten gåva där på sängen kora katayimuhaya tinya kuvuga. Och de vågar inte heller säga någonting. Och frugan har sett det här i 2 dagar. Hon är inte van att få gåvor. Vems parfym är det här? Öppna din mun och säg förlåt. Eller skriv ett sms. Vet du vad, älskling? Jag ber om förlåtelse. Säg det. Nu tar man så. Message angjura ibonye. Har du sett mitt meddelande? Ropa. Leva message. Läs meddelande. Atlisti bas. Åtminstone. Sibjo. Naho bikirira mbere ibindi byose. Och det är där du kommer rädda ditt äktenskap. Naho ibindi byo nubufarisayo. Annars är vi fariséer. Annars tröttnar vi oss själva. Dukeneye kuguruka. Vi vill flyga. Tutarakambakamba. Utan att dukeneye impano zitangaje. Vi vill ha stora saker. Tutarabanza kuba abantu. Utan att ens vara människor. Ubuzima buri mu rukundo bavandimwe. Livet finns i kärleken. Harano je bavuga ngo simplicity is more. Enkelheten är mer. Ibintu byoroheje birarengeye. Enkelheten betyder mer. La simplicité. Enkelheten. Simplicity is more. Att vara simpel. Ibintu byoroheje birahenze. Enkelheten är mer värd. Ndagira ngo twongere tubana amahoro. Ibyo vi ska återföra. Icyama abagabo n'abagore bari hano utamaza ngo gashere hajya nakubabajeje we nibura mu bigarure basi. Jag vill inte du ska säga. Jag vill att du ska gå hem och säga älskling förlåt mig. Mugira ati mbabarira byakigabo nawe ntubitinde mbagore hari kintu dupfa. Men kvinnor jag har ett problem med er. Uyu bizanye kugira ngo bigende neza tagarati. Uretse tubisubiremo nanga tubisubiremo yabaga. Ne, låt oss prata klart om det här. Ni cyabagabo bahunga ubundi. Och det är därför män blir oroliga. De vill inte säga förlåt. Bahunga ubizi bahunga tubisubiremo yanyu. För att problemet är du kommer säga låt oss prata om det här igen. Ubundi mwari musanga muvugana neza bora meze neza. Bora nawe wabaye nk'umugabo ukomeye. Allt var bra, du var också som en militär. Aya buretse tubisubiremo tugeze mu rugo yababa we. Du säger vet du vad, vi ska prata om det här hemma. Imani bahumugisha. Kidwelse. Imani bahumugisha.